Klockan har nu hunnit bli 22:30 på kvällen. Det här är SVTs stora valvaka. Och nu ska vi titta på hur siffrorna ser ut när 2650 distrikt är räknade. Då ser vi att Vänsterpartiet har 7,3%. De går ner lite grann. Socialdemokraterna 30,4%. En uppgång med 2 procentenheter. Miljöpartiet 5,2%. De går också uppåt. Centern 6,7. De tappar nästan 2 procentenheter. Liberalerna 4,5. De klarar sig över 4 procentspärren alltså. Tappar dock. Och KD 5,3. De går också ner. Moderaterna, tredje största parti här, 18,4%, tappar 1,4 procentenheter. Och den stora vinnaren här ikväll då, Sverigedemokraterna, 20,6%, upp hela 3,1 procentenheter. Och om vi skulle titta på läget i statsministerkampen så ser det ut så här. 176 mandat för Magdalena Andersson och hennes lag, om vi kallar det så, mot 173 för Ulf Kristerssons. Men vi fick höra precis innan vi gick in i sändningen. Ja, av Henrik, att avståndet sjunker alltså. Så lag Kristersson knappar in. Jag vet inte om vi kan få se den stora solfjädern här också. Just det, det är långt ifrån avgjort kan man säga. Ja, det är alltså, förut var det 178 till Magdalena Andersson. Nu är det 176. Så nu börjar avståndet minska. Fortfarande så är det då Vänsterpartiet, Socialdemokraterna, Miljöpartiet och Centerpartiet som får en majoritet av mandaten. Men mycket kan fortfarande hända. Det är väldigt många distrikt kvar att räkna. Så är det verkligen. Ja, läget just nu, Elisabeth, vad säger du? Nej, men det är ju fortfarande jättespännande just när det gäller den här statsministerkampen. Och vi vet ju inte om vi kommer ha ett tydligt resultat ikväll eller inte. Men sen förstås då det här med förhållandet mellan Sverigedemokraterna och Moderaterna som ser ut att hålla i sig även om, som vi har varit inne på, Moderaterna ökar, har ökat nu mot slutet. Men jag tror inte att de, vi får ju se, men det ser ju svårt ut för dem att ta igen det här avståndet upp mot. Moderaterna kommer bli kvar på tredje platsen. Är det också din bild, Mats? Ja, vi ser dem öka nu. Frågan är om det räcker för att Sverigedemokraterna ligger fortfarande 2,2 procentenheter för. Utan det viktiga nu det är ju hur det tajtar till sig mellan regeringsalternativen. Att det skiljer bara ett enda mandat. Vi har alltså exakt samma situation nu som vi har varit under den senaste mandatperioden. Och vet du vad, Mats? Det händer saker hela tiden. Ja. Nu har alltså Kristerssons lag knappat in ytterligare. Nu är det bara ett mandat som skiljer dem från varandra. Ja, det är verkligen inte slut på den här. Nej, och hamnar vi i det läget om några timmar så lär det inte vara klart ikväll. Nej. Utan då får vi sitta kvar här till onsdag. Ja. Nej, men det kan ju bli så att onsdagsrösterna avgör som de gjorde 1979 då på valnatten man hade en socialdemokratisk seger men sen tippade det över till de borgerligas fördel när de sista rösterna räknades. Oerhört spännande. Oerhört goda skäl att fortsätta följa SVT:s valvaka. Det kan man säga. Det måste man säga. Och vi ska nu över till Centerpartiets valvaka. Där har vi Kristoffer Törnmalm tror jag, minns han. Ja, men det stämmer bra. Här har ni mig. Och vet ni vem jag har med mig? En riktig centerlegendar. Det är nämligen Maud Olofsson. Maud Olofsson, du brukade ju gå till val med sikte på en moderat statsminister. Annie Lööf har gått till val med sikte på en socialdemokrat. Var det rätt? Jag tror taktiken från partierna, det får man ta ansvar för själv. Varje tid har sina lösningar och sina utmaningar. Det jag är mest orolig för nu, det är ju hur vi ska få ihop en regering överhuvudtaget. Därför att det är många sargade partier, det är starka ytterkanter och att ta ansvar för att bilda en majoritetsregering så att vi kan ta oss an de här svåra frågorna som vi står inför. Klimatkrisen, energifrågorna, brottsligheten, kriget i Ukraina, NATO, alla de här frågorna som kräver en lösning. Då måste man ha en stark regering och jag är jätteorolig för att vi inte har det efter det här valet. Nu ser det ju otroligt tajt ut här i mandatfördelningen. Om Centerpartiet får chansen, ska de sätta sig i regering?
Jag tror att det är väldigt osäkert vad det blir för regering av det här skälet som jag precis har sagt. Jag tror inte man ska ta för givet att det vare sig är en rödgrön eller en blåbrun regering, utan det kan bli någonting annat. Därför att man vet inte hur de här ytterkantspartierna kommer att agera. Vilket ansvar är man beredd att ta för att det ska komma till en regering. Så att jag tror att osvuret är bäst i det här läget när jag ser siffrorna. Tror du på någon rörelse annat från de andra partierna i gamla alliansen? Ja, jag tror inte det är någon omöjlighet. Därför att tittar man på valresultatet nu så kan man ju konstatera att den strategi som både moderater och kristdemokrater i första hand har valt, nämligen att liksom legitimera Sverigedemokraterna, det har ju bara tjänat Sverigedemokraterna och de har själva tappat. Och det är en utvärdering som de här partierna kommer att göra nu. Och det var ju samma läge som det var 2002 när Bo Lundgren förlorade valet. Då drog man ju slutsatsen att man skulle gå mer mot mitten. Och det var också så som Fredrik Reinfeldt och jag kunde börja samarbeta och så småningom också bilda alliansen. Tack. Vi har kommit halvvägs den här kvällen. 3000 distrikt har räknats. Det blir jämnare och jämnare för varje sekund just nu. Så här ser det ut för de två olika lagen. Ulf Kristersson hoppas kunna bilda regering. Just nu 174 mandat tillsammans med Sverigedemokraterna, Kristdemokraterna och Liberalerna. Nyss var det på 173. Och Magdalena Anderssons alternativ 175 mandat just nu. En mycket knapp ledning alltså. Och man kan ju fundera på vad det är som pågår och vad det är som sker. Jag ställer mig frågan en sak. Socialdemokraterna ser ut att gå framåt. Men vi hörde ju för en stund sedan att de backade på en del ställen i norra Sverige där de varit starka. Så var någonstans går Socialdemokraterna ändå framåt? Det svaret har vi. Det tar lite tid där. Nu så. Det ser ut som att Socialdemokraterna går framåt i Göteborg. De har satsat mycket här. Här är över hälften av distrikten räknade just nu. Socialdemokraterna ser ut att gå fram i Göteborg med 4,3 procentenheter. Ligger just nu på 28,1. Socialdemokraterna gjorde ett ganska svagt val i Göteborg i förra valet. De hoppades att de skulle vinna mark här eftersom det varit lokalt, ett alliansstyre i staden, och man har satsat mycket pengar här. Och så verkar man ha lyckats med. Vi ser också att många av de här områdena börjar fyllas i. Det finns fortfarande moderata områden som är starka och så vidare. Men här i Göteborg verkar Socialdemokraterna gå framåt. Jag tänkte att vi skulle passa på också, nu när hälften av distrikten är räknade, att titta på Kalmar. Vi vet ju att Kalmar röstar som Sverige röstar. Hur röstar Kalmar just i detta nu? Här är 18 av 44 distrikt räknade. Man kan prata om trender, även om resultaten kommer förändras en del. Sverigedemokraterna ser ut att göra ett bra val här. Centerpartiet ser ut att göra ett mindre bra val här. Minus 2,4 procentenheter. Det drar ihop sig, hörni, tills vi kan säga hur det går. Även om det är otroligt jämnt just nu. Ja, det här valet är långt ifrån avgjort. Det är oerhört jämnt nu och vi ska över till några partivakor. Vi börjar med Socialdemokraterna och Cecilia Grande. Ja, vi såg tidigare att det var dans hos Miljöpartiet, dessutom hos Liberalerna. Så är det inte här. Det är en väldigt, väldigt avvaktande stämning. Jag står här med Lena Hallengren, socialminister. Vi tittade på siffrorna nyss. Vad tänker du när du ser dem? Nej, men jag tänker att det är väl rätt beskrivet att det är avvaktande stämning. Vi är väldigt hoppfulla. Vi har ju haft en fantastisk valrörelse med en partiledare som har ett ledarskap som många ser upp till och tänker att man vill ha 4 år till av, kombinerat med ett fantastiskt valarbete runt om i hela landet. Men, kommer det räcka? Men det är jämnt. Det är ju väldigt oklart om det räcker. Det är väldigt jämnt, men vi gjorde en fantastisk valrörelse. Mer kan inte vi göra. Men hur tänker du nu framåt? Hur ser du på den här kvällen?
Nej, men jag tänker att det skulle väl vara underbart om det var så att man fick gå hem ikväll och känna att det fanns en majoritet för att sätta igång ett regeringsbildande. Du sa tidigare att du är otroligt nervös. Jag är nervös, jag är också hoppfull, men jag är framförallt nervös. Tack så mycket, Lena Hallengren. Tack så mycket. Ja, och från Socialdemokraterna så ska vi gå över till Moderaterna där de säkert också kanske är lite hoppfulla nu. Eller vad säger du, Katja Elliot? Ja, lite grann. Det är ingen tjo-tjimodans, men det är ingen som har kastat in handduken här inte. Det man kan konstatera däremot är att partiledningen är helt osynlig. Johan Forssell, Elisabeth Svantesson, absolut inte Ulf Kristersson förstås. Alltså ingen syns till. Så att jag tror att de är ganska bekymrade ändå. När jag pratar med folk här så är det ändå en sak som sjunker in, och det är att alla tänker att Sverigedemokraterna kommer att bli större än Moderaterna. Och det tänkte jag att vi skulle prata lite med Benjamin Dosa om. Benjamin Dosa, du är ju vd på Timbro, tidigare ordförande för MUF. Att Sverigedemokraterna nu ser ut att bli större än Moderaterna, hur ser du på det? Man ska inte överdriva det så länge det blir maktskifte. Det har hänt i andra nordiska länder, så att det är inte allt för dramatiskt om det även skulle hända i Sverige. Det viktiga nu är ju att det här sista mandatet studsar tillbaka till det borgerliga sidan och högersidan. Nu är det ju rysligt jämnt. Dessutom så har inte en enda av de kanske 70-80 000 utlandsröster räknats än. Kan vara de som avgör hela valet. Om det blir så att er sida då inte vinner, hur ser du då på att Sverigedemokraterna är större än Moderaterna? Men det är klart att Moderaterna gärna hade blivit störst i det här valet. Men som sagt, det är väldigt, väldigt jämnt just nu. Och man ska inte ta ut någonting i förskott. Titta förra valets val. Även där så blev ju Sverigedemokraterna klart större än Moderaterna. Och sen återhämtade sig Moderaterna. Och tittar vi nu när rösterna räknas så tickar ju Moderaterna upp ganska mycket. Så att det är fortfarande väldigt, väldigt jämnt. Och jag tror att det här kan avgöras till och med på onsdag, torsdag när utlandsrösterna har räknats. Jag måste säga att de här sista minuterna så blev det mycket bättre stämning här inne på något sätt. Vad säger du? Det är sista mandatet som nu står och väger. Och tittar man, det är väl 0,1-0,2% enhet. Så att det är rysligt jämnt just nu. Och jag tror att det finns en del på vänstersidan som kanske har tagit ut vinsten i förskott. Det är definitivt inte avgjort. Tack så mycket. Just nu fick jag höra i mina öron att högersidan leder. I procent, ja. Men inte i mandat. Nej. Så då förstår man ju hur otroligt jämnt det är just nu. Otroligt jämnt just nu. Ska vi ut på lite och titta till lite fler valvakor? Ja, det gör vi. Ja. Och vi kan också berätta att det är alltså 3493 distrikt som är räknade nu. Och så här ser det ut hos Socialdemokraterna. Hyfsat glatt hos Socialdemokraterna. Ännu gladare hos Sverigedemokraterna får man säga. De har firat hela kvällen. Ja. Vänsterpartiet, de har börjat dansa, ser vi. Ja. De har ju 7%. MP har dansat hela kvällen kan man säga. Sen valen kom ungefär. De borde börja bli trötta snart. Och där är det allsång hos Liberalerna. Just nu. De firar att de är över 4% spärren. Centerpartiet, där var det stilla. Ja. Ja, det stod lite mer still där. Det går lite neråt här ju mer röster som räknas för Centerpartiet. Kristdemokraterna har hört det där vi sa om att högern leder möjligen, eller? Ja. Så nöjda ut. Och hos Moderaterna är det avvaktande och spänt. Mm. Och spännande just nu. Det faktum alltså att högersidan leder procentuellt, men det är vänstersidan som har mandaten. Det där får du förklara, Fouad. Ja, så här är det. De olika mandaten i Sverige utgår inte bara från exakt hur mycket procent man får på totalen i det svenska valet. Olika valkretsar har olika antal
riksdagsmandat som man får. Så att folktäta delar av Sverige, till exempel Stockholm, Göteborg, Malmö, de har fler mandat att fördela än till exempel mindre folktäta platser som Gotland eller Norrbotten till exempel. Och då kan den här differensen uppstå just nu, men det där utjämnas efter att alla röster har räknats. När alla poströster och så där har räknats, då fördelas mandaten och då jämnas mandatfördelningen ut så att det också procentuellt sett ska bli lika. Det var väl en lite komplicerad förklaring på en lite komplicerat valsystem. Och vet du vad? Då kan vi titta hur det ser ut nu när det gäller mandaten. 175 för Kristerssons lag mot 174 för Magdalena Andersson. Så nu har det där mandatet tippat över och vi har fått gäster. Vi har fått gäster här i studion. Välkomna hit, Paula Bjäller, före detta riksdagsledamot för Sverigedemokraterna. Ja, tack så mycket. Och Anders Lindberg, politisk chefredaktör på Oberoende Socialdemokratiska Aftonbladet. Du är också välkommen. Tackar. Ja, vad är era spontana reaktioner på det som sker nu? Man hoppas väl på en revansch från förra gången då det också var ett hoppande mandat hela kvällen och egentligen avgjordes först helt säkert när alla röster var räknade från onsdagsräkningen också. Det vore ju otroligt olyckligt om det skulle hänga på så små marginaler att det blev en socialdemokratiskt ledd regering med massa rödgrön kaos som underlag i 4 år till. Det har ju varit något av en högertrend de senaste minuterna här under kvällen. Vad tänker du just nu, Anders Lindberg? Nej, men jag har hela tiden utgått från att det är ganska svårt att vinna en tredje mandatperiod. Så att jag har någonstans haft lite svårt att tro att S skulle ta hem det här. Sen har det ju växlat under valrörelsen. Så att det här är ju alldeles för jämnt för att och både Valun och TV4s motsvarighet och siffrorna visar att det är för jämnt. Så jag menar, jag tror fortfarande det är svårt för det rödgröna laget att ta hem det. Det kan gå, men ja... De här siffrorna tyder ju på att det går en annan riktning. Men vi får väl se när allting är klart. Och när du står här och pratar så händer det saker. Nu är det ordentlig fördel, Ulf Kristersson. 176 mot 173. Det går snabbt. Ja, sen tror jag kanske att det kan gå snabbt lite fram och tillbaka här. Så att det är nog bra om folk inte jublar så mycket innan man har ett valresultat. Vilket jag väl har sett lite på de här valvakorna. Men sen är ju frågan kanske inte bara detta utan också ställningen mellan de olika partierna, varför olika partier har gått upp eller ner. Men som sagt, jag har från början varit lite så här fundersam om det är möjligt verkligen att ta hem en tredje mandat. Det är ganska svårt. Nu ser jag inte siffrorna här, men det som åtminstone har sett ut som att det har varit ganska tydligt under kvällen är att Sverigedemokraterna har sett ut att bli Sveriges andra största parti och förpassat Moderaterna till tredje platsen. Paula Bjäller, vad säger du om det? Vad skulle det innebära? Ja, men det innebär det är ju såklart att man har ett mycket bättre förhandlingsläge. Det innebär en otroligt tydlig signal att Moderaterna har fortfarande inte lyckats få någon slags trovärdighet i de här frågorna. De har lagt om sin politik, men de har en bra bit kvar till att kunna visa sig vara bra på att driva den också och genomföra den i praktiken. Men tycker du själv att det är bra? För du har lämnat Sverigedemokraterna. Mm. Har du ens röstat på Sverigedemokraterna? Jag åtnjuter valhemlighet i det här landet som alla andra. Men ett något udda svar för att detta riksdagsledamot. Ja, jag har också varit öppen med att jag har viss kritik mot SD också numera. Precis som jag har mot alla partier. Det viktiga för mig är att vi får en ny regering på plats och att man kan vända utvecklingen i landet. Det har vi ju tydligt högersidan. Ja, definitivt. Ja. Men är du orolig över att Sverigedemokraterna då blir större än Moderaterna? Nej, det skulle jag inte säga. Det jag däremot i så fall skulle vara orolig för det är ju att det har visats väldigt mycket i opinionsundersökningar de senaste veckorna, dagarna. Att det har varit dagliga uppdateringar om hur mycket större SD är. Och där har jag också sett att en del väljare tyvärr tycks ha varit oroliga för ett block där SD är störst. Och då kanske har låtit soffan vara sin vallokal istället. Vilket ju vore oerhört trist om det ska vara en sån sak som fäller avgörandet. Ja, och mycket tyder på att valdeltagandet kommer bli lägre den här gången. Nu låg det bara på 80%, i slutändan kanske då 83%. Det är ju ganska stor skillnad mot för 4 år sedan då valdeltagandet var 87%. Vad tror du det beror på? Jag tror att det delvis kan bero på att det har varit en väldigt hård valkampanj. Jag tror många kan ha skrämts bort av tonläget i valkampanjen.
Och där har ju det spelat ganska stor roll att SD blir, ser ut att bli det näst största partiet. Därför att Moderaterna har ju bedrivit en valkampanj som väldigt mycket har liksom öppnat för att väljare faktiskt kan gå till SD. Alltså Kristersson har pratat om att SD har jobbat i motvind mot invandring. Vi har sett liksom Moderaterna hyvla ner trösklarna mellan Moderaterna och SD. Och på sätt och vis så tror jag detta har liksom flyttat hela tyngdpunkten i högerblocket till höger. Men när man har en sån radikaliserad liksom, politik och retorik och så till höger, då tror jag att det blir ett extremt polariserat klimat. Det kanske visar sig vara ett vinnande recept också. Det kan vara ett vinnande recept för helheten, men jag tror för Sverige så är det inget vinnande recept. Och för Moderaterna så tror jag faktiskt att det är så att Moderaterna på ett sätt har bidragit till SD-siffror. Mm. Du måste bara få passa på att fråga dig, om nu då Magdalena Andersson inte lyckas hålla sig kvar här som statsminister, vad gör hon då tror du? Blir hon oppositionspolitiker i 4 år? Ja, det är jag ganska övertygad om. Hon är nyvald partiledare och Socialdemokraternas tradition, den är ju att partiledare i alla fall får chans att köra det här racet. Undantaget är väl Håkan Juholt, men hon är ingen Håkan Juholt, utan hon har ju en helt annan stil och hon har varit finansminister innan och så. Så att ja, i det läget så går socialdemokratin i opposition. Vi ska titta ut på en valvaka igen. Vi ska till Vänsterpartiet. Där finns Rebecka Randhava. Hur är läget där just nu när de ser de senaste siffrorna? Ja, även om det pumpar glad musik här på Vänsterpartiets valvaka så är stämningen låg nu när Kristerssons lag har gått om Anderssons lag. Men framförallt när jag pratat med vänsterpartisterna så är de oroliga över Sverigedemokraternas framfart i de här siffrorna. Och vi ska prata med, här Karin Rågsjö, vår politiska talesperson. Vad tänker du om att Kristerssons sidan just nu har knappt har gått om då, Anderssons sida? Jag tänker så här att de här siffrorna kommer flyta fram och tillbaka. Och vi hoppas ju verkligen att det ska stanna vid den rödgröna regeringsbildningen. Men vad tänker du om att det ser ut som det gör just nu då? Ja, fast herregud, allt är ju inte klart. Utan det kommer vippa över, det har gjort hela kvällen. Det handlar om vilka distrikt man har räknat och så vidare. Så vi får se. Ja, vi får se. Vad tänker du kring att Vänsterpartiet just nu ser ut att vara större än Centerpartiet? Ja, det är bra. Jag skulle önska att vårt parti är värt att ligga på 10% med tanke på de frågor vi har och hur viktiga de är. Om vi landar på 7 eller 8% så är det jättebra ändå. För vi har gjort ett ganska stort jobb i motvind för att våra frågor har liksom inte varit med riktigt i debatten. Vi får se hur det går. Tack så mycket. Tack. Från Vänsterpartiet ska vi nu över till Kristdemokraternas vaka. Ann Lundberg, har vi där? Ja, ni hör. Stämningen här är på en helt annan nivå just nu. Vilken thriller! Jakob Forssmed, ekonomisk politisk talesman. Ja, det får man väl säga. Det är hopp och förtvivlan man slits mellan under en sån här kväll. Vi får väl se var det slutar. Man får vara ödmjuk inför att det är långt kvar. Nej, ni har ju gått ut både på valaffischer här och under dagen att Sverige är redo för en ny regering. Tror du att vi är redo för en ny regering? Sverige behöver en ny regering. Det är ju vår uppfattning och det är det som vi har gått till val på för brottsligheten, energikrisen och för Kristdemokraterna att det gäller också när det gäller sjukvården förstås. Men sen får man vara ödmjuk också inför att det är ett jämnt valresultat och en ny regering kommer ju behöva ta ansvar för det oavsett så att säga hur det landar ner till slut. Tror du att utlandsrösterna kommer att väga över detta till er fördel? Jag tror att det kan statsvetarna i studion svara på bättre än vad vi kan. Men vi är redo att förvalta ett valresultat som innebär att vi får en ny regering. Vad är din analys över att det är så jämnt? Att det har varit en väldigt, väldigt tajt valrörelse hela vägen och att det är många väljare som har varit osäkra tror jag in i det sista. Ja, det är svårt att veta. Tack Jakob Forssmed! Det händer saker i vårt valresultat. Det pendlar hela tiden. Så här ser mandatfördelningen ut just nu. Ledning för lag Kristersson. Men det är på målsnöret. 175 mot 174 för de olika möjliga regeringsalternativen. Om det inte blir något oväntat som händer i de här förhandlingarna efter valet. Jag funderade en del på, vad är det som gör nu att den här sidan har gått om den andra den senaste tiden i resultatet? Och jag tänkte vi skulle försöka utforska det lite tillsammans här. Jag försöker titta på var någonstans har Moderaterna gått bra. För generellt går Moderaterna
ganska dåligt, eller de backar med en procentenhet just nu. I Norrbotten, där gör Moderaterna ett starkt valresultat vad det verkar när 99 av 171 distrikt räknade plus 1,2 procentenheter. Jag tror att det ser likadant ut här om än med en liten mindre uppgång, 0,4 procentenheter i Västerbotten. Och jag tror även i Jämtland och jag tror även i Gävleborg går de uppåt. Jag tror även att, ska vi se om vi hittar nere i Jönköping, så går M ganska tydligt framåt. Det är bra för dem. Mindre bra för dem, det är att kolla här i Stockholm. I Stockholm, hela region Stockholm, så backar just nu i alla fall Moderaterna med 2,9 procentenheter. Men kom ihåg, vi vet att just när det gäller Moderaterna så finns det många av de distrikten där de är starka som räknas ganska sent in på den här kvällen. Så man kan nog räkna med att Moderaterna går upp ytterligare lite grann. Vi får se helt enkelt hur det blir med det. Mm, en mycket, mycket, mycket spännande kväll. Möjligen också en väldigt lång kväll väntar oss. Och stämningen har varit lite varierande på olika valvåkor. Det har den inte varit hos Sverigedemokraterna där Marie Forsblad finns. Där har den varit på topp hela kvällen, eller hur Marie? Ja, herregud, den har varit på topp. Men vilken vändning du här för en stund sedan när det skiftade mellan regeringsalternativ. Det blev som att taket lyfte. Man undrar vad som händer. Otroligt spännande. Sen vet man inte om det vänder tillbaka, men de är hoppfulla här bak, tror jag i alla fall. Ja, och då ska vi se. Då ser det ut så här nu. Det rör sig hela tiden, men det är fortfarande fördel. Ulf Kristersson, 175 mandat till den sidan mot 174. Och Mats och Elisabeth, det är ju det här ni har pratat om hela kvällen, att det kommer bli så jämnt. Nu ser vi att det är de här tiondelarna också. Att vi ser att Vänsterpartiet tappar, Centerpartiet tappar. Socialdemokraterna går ju framåt, men det motverkas av nedgången för Centerpartiet och Vänsterpartiet i den här matematiken, alltså mandatmatematiken. Sen har inte Miljöpartiet gått upp lika mycket som de gjorde tidigare under kvällen. Deras uppgång är inte lika kraftig. Och sen drar ju naturligtvis Sverigedemokraterna blocket inom citationstecken till höger. Så att just nu är det 175-174, men det här verkar vara en kväll där vad som helst kan hända, så vi vet inte hur det ser ut om 10 minuter. Eller om 2 dagar. Nej. Möjligen. Anders Lindberg, om det här skulle bli, om det skulle bli ett valresultat där Ulf Kristersson blir tredje, Moderaterna blir tredje största parti, han ska bilda regering, vad tänker du om det? Nej, men det skulle ju bli en otroligt svår situation. Så att det här läget som vi ser här, det är ju, jag vet ju inte om det här slutar på det här sättet. Kvällen har ju varit lite konstig. Men skulle det här bli, så skulle det bli ett mandatsmarginal i riksdagen med ett Liberalerna som har en tradition av att lite allmänt strömma av hopp när det handlar om frågor om SD. Man har en situation där SD har en helt annan ekonomisk politik. Det kommer vara jättesvårt att få ihop den ekonomiska politiken på den här sidan. Så jag tror att han kommer att ha ganska lätt att bilda regering, men han kommer att ha väldigt svårt att regera. Och jag skulle gissa att det ganska snart så kommer det att bli spänningar inom den här koalitionen som han har. Och sen får man väl se var det hamnar. Men skulle jag få gissa så kommer han nog att få en ganska lite nattsömn under de här 4 åren. Vad tror du om det, Paula Bieler? Alltså det är ganska magstarkt, tänker jag, att tala om att svårt att hålla ihop en regering och skillnad i ekonomisk politik när man på den rödgröna sidan har Vänsterpartiet och Centerpartiet i samma block, om man ska använda det ordet. Jag tror att det kommer att gå alldeles utmärkt att samarbeta. Det är klart att det kommer att vara tuffa förhandlingar. Det är klart att SD kommer kräva att man får tillbaka politik i utbyte mot så stora man är, och allra helst så vill man ju såklart ha ministerposter. Och om Liberalerna står fast vid sitt krav att det ska inte ske, då kommer man få ge mycket tillbaka. Men det har ju alla vetat hela tiden. Men det är ju kan skillnaden inte du se förra att det skulle kunna bli problem, alltså att Liberalerna skulle kunna få identitetsproblem om de hamnar i ett regeringssamarbete där Sverigedemokraterna var största parti? Nej, men alltså, det har ju varit känt under lång tid att det är så det ser ut. Till skillnad från förra valrörelsen så har det ju inte varit det här stora hypotetiska snacket där man har lagt ut vallöften som inte går ihop, som framförallt Centerpartiet gjorde sist, men där även Liberalerna drogs med åt uppenbarligen fel håll.
Utan nu har man ju vetat hur landet ligger. Man har vetat att det finns en reell möjlighet för SD att bli störst på den sidan. Man har också fått tackla de diskussionerna och man har redan börjat ta fram former för samarbete. Liberalerna har ju för sig över 100 år tradition av att ställa till röra i politiken. Så jag tror det har också alla vetat. Den kommer ju inte att sluta med det här valresultatet. Ja, tack så mycket för att ni kom hit. Så ska vi fortsätta och då ska vi ut till Moderaternas valvaka. Där har vi Katja Elliot. Ja, och här hos Moderaterna så har ju stämningen bytts ut helt och hållet kan man säga. Det är som att man inte är på samma ställe längre. Det har varit jubel och det har varit mungiporna uppåt. Jag har med mig Thomas Tobé här, EU-parlamentariker. Halloj! Thomas Tobé, du är ju i Bryssel i vanliga fall. Men du har knackat dörr och kampanjat. Kan du berätta lite om hur det har varit? Jag har varit runt i många städer, i Gävle, Borlänge, Hudik och Falun. Och jag har upplevt ett väldigt stark efterfrågan på att många människor vill ha en förändring. Många samtal om hur vi ska bekämpa kriminaliteten, hur vi ska klara elräkningarna i vintern. Men du har också varit i Stockholm och du sa till mig att det är stor skillnad. Vad är skillnaden där? Det är klart att i Stockholm har man fått mer frågor kring vad skulle det betyda med att samarbeta med Sverigedemokraterna i riksdagen. Och då har vi fått vara väldigt tydliga med att vi vill bilda en borgerlig regering. Men vi är beredda att samtala med alla partier i Sveriges riksdag. Ni ser ut att backa just i Stockholm. Kan det vara en av anledningarna tror du? Eller vad tror du det beror på? Det har ju funnits en omfattande skrämselkampanj från Socialdemokraterna som har handlat om Sverigedemokraterna. Men jag tror och hoppas att det här valet till slut kommer att handla om sakfrågorna. Det vill säga, hur ska vi bekämpa kriminaliteten? Hur ska vi se till att få en rimlig energipolitik i det här landet? Och jag tror till slut att det blir det som fäller avgörandet. Tack så mycket, Thomas Tobé. Från Moderaterna ska vi nu över till Liberalernas valvaka där det dansas i takt ser ut som, Niklas Svensson. Ja, det har varit ganska full fart här får man säga egentligen från det att valundersökningarna kom ut och det såg ut som att de skulle klara spärren. Givetvis så blir ju stämningen inte då sämre här om det är så att Kristerssons regeringsunderlag nu då har en ledning. Så här, ja, här fortsätter man att dansa just nu helt enkelt. Så, och så här ser det ut i ett väldigt, väldigt litet distrikt i Borås. Norrby Bildalsgatan. Varför visar jag då just den här lilla platsen i Sverige? Jo, det är för att vi har ett parti som i vår valskärm heter Övrigt, som har fått 12% av rösterna. Vi vet inte, men vi tror att det naturligtvis kan ha att göra med partiet som vi diskuterade förut, partiet Nyans, som satsat en del i områden med stor andel utländsk bakgrund. Och det finns det här i just Norrby, 92% i just det här distriktet har utländsk bakgrund. Och mest intressant kring då Nyans och hur det går för dem, det är väl nere i Malmö där de har satsat som allra mest. Vi ska se hur det går för det partiet där. Vi ska ta oss till Rosengård tänkte jag. Och jag scrollar i den här långa listan på valdistrikt nere i Malmö. Snart kommer jag till bokstaven R. Håll till godo. Och då har vi Rosengård centrum här. Titta här på Övrigt. 28,2% av rösterna just i det här distriktet. Här är bara 588 personer som har röstat, så det betyder naturligtvis inte så mycket. Men människor har undrat, kommer Nyans ta sig in i riksdagen? Och man kan göra det på två sätt. Antingen tar man sig över 4% spärren i hela Sverige, men det går också att ta sig in i riksdagen om man kommer över 12% spärren i en enskild valkrets. Och i det här fallet så är valkretsen Malmö. Men här finns det inget övrigt parti som ligger över några 12% just nu. Det ser alltså inte ut som att något övrigt parti, däribland då Nyans, tar sig in i riksdagen via ett stort stöd just i Malmö. Men än så länge 162 distrikt av 212 räknade i den här valkretsen. Men vi håller ett öga på det där också.
Mm. Men det där är ju faktiskt lite spännande. Vi ska ta oss hit bort till vår politikredaktör Diana Olofsson och prata mer om just partiet Nyans, för det skrivs en del om det, eller hur? Ja, jag sa det. Något som bland annat trendar nu på Twitter till exempel är ju diskussionen om partiet Nyans som har ungefär 6000 inlägg. Och som Fouad nyss sa så i Rosengård centrum så nu när alla riksdagsröster är räknade övriga partier så har de fått 28,2% av rösterna. Och jag läste en här intervju här med statsvetaren Anna Maria Dorcek Segersten som skriver att det mest sannolika förklaringen är att det måste vara partiet Nyans som har gjort en intensiv kampanj i Rosengård centrum. Och att det är det som då ligger bakom det höga procenttalet. Och vi såg även här nu att Nyans twittrade nu bara för 3-5 minuter sedan där de skriver tack alla Nyansvänner. Mm. Vi ska så dock säga som Fouad var inne på att det var väldigt mycket i det där distriktet, men när han tog sig ut i valkretsen Malmö så var de inte nära de där 12% som de behöver. Precis. Men jag tänkte bara fråga Henrik också. Så, vad krävs för att Nyans ska få mandat? Om Henrik vill svara på den frågan. Där är du. Ja, om man ska knipa ett mandat i kommunfullmäktige så behöver du ha ungefär 3200 röster eller sånt där i Malmö. Om det är mest räknat på samma valdeltagande som sist. Mm. Mm. Och hur är det med riksdagen? Ja, ska du ha ett riksdagsmandat så behöver du ha sådär 25-26 000 röster från Malmö. Så att, I Malmö alltså? Ja. Men är det så många? Är det omöjligt? Ja, det är jättemånga. Även om de här, det är, i procent räknat så är det ju väldigt starkt stöd för övriga partier i några av de här små distrikten. Men som Fouad visade så är det ju bara, om man tittar på antalet röster så är det inte så många. Men vi följer det här med spänning såklart. Mm. Ja, om vi fortsätter där, vad betyder det här då? Om ändå Nyans tar röster från Socialdemokraterna som av tradition är starka i de här områdena. Spelar det någon roll för Magdalena Anderssons möjligheter här i valet? Ja, än så länge gissar vi ju bara att det här handlar om partiet Nyans. Det är väl en bra gissning, men vi vet ju faktiskt inte. Och det är lite svårt att bedöma exakt hur stora volymer av röster det handlar om. Men det är klart, om det här är ju väljargrupper på platser som normalt sett brukar rösta på Socialdemokraterna. Så att det kan absolut vara tappade röster för Magdalena Andersson. Som kan avgöra vem som får bilda regering? Ja, nej, det vågar jag inte säga. Jag tror det känns inte som det är den storleken på de här väljargrupperna. Mm. Ja, vi ser ju också att Socialdemokraterna ökar ju också på riksnivå. De går ju upp ganska kraftigt trots det här, så att det är inte säkert det finns något samband direkt. Nej. Och varifrån tar då Nyans sina väljare? Vilka partier? Då får du gissa, Henrik. Ja, men det kan också vara mobiliserat från grupper som tidigare inte har röstat. Mm. Det är ju ett ganska nystartat parti. Du tror inte på någon riksdagsplats, men hur är det med, jag menar, kommer de få kommunfullmäktigeplatser? Ja, än så länge så har vi ju bara räknat röster i riksdagsvalet. Just det. Så att, häng kvar, så snart bör man rapportera även röster i kommunval. Så då får vi se. Det är ju där det avgörs i så fall, om det blir kommunfullmäktigeplatser för Nyans. Mm. Sen är det ju så att det kan ju vara så att Socialdemokraterna har tappat en del i de här områdena, men ändå går fram genom andra, att man är erövrat välja från andra partier. Får jag fråga Elisabeth, nu är klockan 10:50, ganska sent på kvällen. Det är typ snart 4 500 eller 5 000 som är räknade, ni kanske ser det där? 4,7. 4,7, typ. Tack så mycket Mats. Men vi har fortfarande inte hört någon partiledare som har varit ute och hållit tal. De vågar inte göra det förrän vi har ett mer klart valresultat. Men det förstås kan ju dröja till onsdag som sagt. Ja, men de kommer att hålla några tal. Någonting kommer de att säga. Ja, men det tror jag. Det kommer alla göra. Ja. Men frågan är vad de kan säga i ett oklart läge. Det, båda kommer väl säga, Magdalena Andersson kommer väl säga alldeles oavsett om hennes lag är större än det andra att jag är beredd att regera vidare, skulle jag tro att budskapet blir. Och nu går det ju ändå undan här, alltså nu räknas det på, så att vi ska väl inte behöva vänta så jättelänge innan vi kanske får se någon partiledare i alla fall.
Just det, det hoppas nu, vi på. Men nu ska vi ut på valvakor igen och vi ska till Miljöpartiets vaka där de fortfarande dans... Nej, titta, nu har de lugnat ner sig. Nu är det ingen dans. Carolina Skoglund, berätta, vad händer? Exakt. Fram tills alldeles nyss då, när du påtalade att de hade slutat dansa, så hade miljöpartisterna slutat dansa. DJ:n har lämnat scenen och det spelas ingen musik längre. Istället följer man SVT:s sändning som de då hör här. Och vi ska se, jag har Amanda Lind här, tidigare kulturminister. Kan du beskriva, vad är känslorna just nu? Känslan är dels en enorm stolthet över Miljöpartiets valrörelse, vår valspurt. Vi har gjort det väldigt bra och vi kommer att gå stärkta som parti från den här valrörelsen. Sen är det ett rysarval. Vi visste att det skulle bli enormt jämnt och jag tror vi kommer att få vänta in de allra sista rösterna. Tog ni ut segern lite i förskott här när ni dansade och tjoade i flera timmar? Nej, men vi är ju framförallt enormt stolta över den valspurt som vi i Miljöpartiet har gjort. Sen visste vi att det skulle bli väldigt jämnt. Kommer ni vilja sitta i regering när det blir så här jämnt? Och ni kanske inte kommer få veta då vilken budget ni kommer få regera på? Vi måste ju invänta ett slutligt valresultat. Men vi i Miljöpartiet, vi vill att miljön, klimatet, rättvisan ska finnas med runt alla beslutande bord. Och det är så vi är bäst påverkade. Ja, vi får se om miljöpartisterna börjar dansa eller inte igen. Tack så mycket, Carolina. Och vi förflyttar oss då till Cecilia Gralde som är på Socialdemokraternas valvaka. Där dansar man inte. Ja, ni hör nu att det jublas här bakom, men det är bara för att ni har klippt in valvakan. Så låter det inte alls här, utan jag skulle säga att det blev en sammanbiten känsla efter att ett mandat gick över till Kristerssons lag. Det är många som står med bistra miner. Du är en av dem, hur känner du? Oj, ja, men det är blandade känslor, men nervöst helt klart, absolut. Vi går vidare här. Leif Pagrotsky möter jag här i Vimlet. Vad tänker du just nu? Ja, det är rysare. Det ser jobbigt ut just nu, men storstäderna som återstår, där går vi ju rätt starkt, verkar det som. Så vi får se. Spännande. Nagelbitare. Mm. Varför är läget så här, tror du? Jag har marierat i 8 år med en utsuddad egen profil på grund av svagt parlamentariskt läge och mycket kompromissande, så tycker jag ändå att det är väldigt starkt att vi är på gränsen till en ytterligare mandatperiod. Det är helt unikt i Europa och jag tror vi får jämföra resultatet med en realistisk baseline. Du har ju varit med ett tag. Hur länge kan vi få vänta på ett resultat? Ja, på onsdag borde väl vara förklart i alla fall. Mm. På onsdag? Då kanske vi vet. Tack så mycket, Leif Pagrotsky. Ja, då ska vi ta och titta in på lite fler valvakor, va? Det gör vi. Ja. Och då är vi först på Sverigedemokraterna. Just det. Där är full fart nu. I alla fall på en av dem. Ja. Det ser lite lugnare ut längre bak. Socialdemokraterna som vi nyss var hos. Också avvaktande lite avvaktande stämning. Ja. Nej. Liberalerna har partiet satt igång. Verkligen, det får man lov att säga. Jag är jättenöjda. Och Moderaterna, där är det även där lite avvaktande. Ja, men de vet väl inte riktigt vad de ska tycka just nej, nu. Nej, vilken fot ska de stå ja. På egentligen? Centerpartiet är ändå nöjda. Ja, nu har dansen börjat även hos Centerpartiet. Ja. Så många dansande politiker, det är och så tillbaka hos Miljöpartiet som inte dansar lika mycket som de har gjort tidigare under kvällen. Det är verkligen så. Som Carolina sa. Här har vi Vänsterpartiet. Och Kristdemokraterna är väldigt nöjda med utvecklingen den senaste tiden, även om det är ju väldigt, väldigt jämnt. Ja, ska vi ta och sammanfatta läget då lite grann och titta på hur det ser ut just nu när kring 5000 tror jag eller något sånt. Jo, 4900 ser ut som distrikt har räknats. Då har Vänsterpartiet 6,7%, ner 1,3. Socialdemokraterna 30,4%,
ner 2,1. Upp 2,1. Upp 2,1. Tack, Camilla. Miljöpartiet 5,0, upp 0,6. Centerpartiet 6,7%, ner 1,9 procentenheter. Liberalerna 4,6%, ner 0,9, men just nu kvar i riksdagen, vilket de nog är rätt nöjda med. Kristdemokraterna 5,4%, ner 0,9. Moderaterna 19,0, det har ändå krupit upp lite grann under kvällen här, men ner 0,8 jämfört med 2018. Och då Sverigedemokraterna 20,7, upp 3,2 jämfört med 2018. Och om vi då tittar på den spännande statsministerkampen, och nu får vi det här i procent, och då har alltså Magdalena Andersson 48,8% och Ulf Kristersson 49,7%. Fördel det blå laget just nu alltså. Ja, och tittar vi på mandaten då, omvandlar de här procenten till mandat, så ser det ut på det här viset. 174, ja, det är väldigt jämnt. Ja. Det får man gå och säga. Det kanske inte blir klart ikväll det här. 174 mandat för vänstersidan mot 175 för högersidan. Ja, vad ska du göra med de här siffrorna? Ja, vad ska jag göra? Jag tänkte faktiskt titta lite grann på Bergslagen, som jag tycker är en intressant plats. Kanske för att Sverigedemokraterna just nu ser ut att gå fram ganska mycket här. Så här ser det ut i Västmanland just nu. Västmanlänningarna ger Sverigedemokraterna ett utökat förtroende, kan man säga, ett utökat väljarstöd åtminstone. Just nu när 127 av 170 distrikt är räknande. Vi pratade om min gamla hemkommun Sala i början av programmet. Här verkar Sverigedemokraterna ha gått framåt ganska mycket. 5,4 procentenheter här. Jag tror jag såg samma sak i Surahammar, om vi är strax väster om Göteborg, eller strax väster om Västerås. Inte Hallstahammar, utan Surahammar, där ser det ut så här. 5,6 procentenheter mer för Sverigedemokraterna nu än tidigare. Och i grannregionen Örebro ser det likadant ut. Här går Sverigedemokraterna också framåt. Och inte minst så gör man det på de mindre orterna. Vi ser i Hällefors, plus 5 procentenheter. Vi kan titta vidare. Ljusnarsberg, plus 3,1. Det spelar ingen roll vart någonstans man går här. 7,8 plus procentenheter för Sverigedemokraterna. Nora, likadant. På många platser i Sverige verkar det som att Sverigedemokraterna har gjort ett starkt val där i de lite mindre kommunerna runt om, inte minst på de platser där Socialdemokraterna varit starka tidigare. Då ska vi till Moderaterna nu. Katja Elliot finns där. Hur är läget när klockan snart är, ja, den är 20 över 11 på kvällen? Ja, man kan ju lugnt konstatera att det blir bättre och bättre stämning här hos Moderaterna. Det började så i moll från början. Det var liksom inte glad stämning, och sen för varje gång det har kommit, ja, nu på slutet när räkningarna har kommit igång mer, så har det ju blivit så mycket bättre stämning. Och det finns ju en tro på här att det här ska gå vägen för Ulf Kristersson. Vi har också sett Gunnar Strömmer röra sig i lokalen, så kanske kommer det lite fler partitoppar nu när det börjar se lite bättre ut. Vi väntar fortfarande på ett första partiledartal. Vi ska vidare till en till valvaka. Lite oklart för mig just nu vart vi ska. Vi ska till Centern och Kristoffer Törnmalm. Varsågod, Kristoffer. Ja, välkomna till hysterisk glädje, vad det verkar, när man väntar på partiledarna Annie Lööf. Alla har fått varsin flagga minst här, och de hoppas vi får se Annie Lööf alldeles strax. Det är ju rätt så tufft läge för Centerpartiet och såklart för de andra partierna på Magdalena Anderssons sida. Det avspeglar sig inte här, men jag kan också berätta att om de yngre är här, så borta i sofforna sitter de äldre partiveteranerna. Det är inte riktigt samma glada miner, men det är väl så det är. Ja, Centerpartiet backar alltså med nästan 2 procentenheter sedan förra valet. Det är... kan de ju verkligen inte vara nöjda med, eller vad säger du, Elisabeth? Nej, det kan de ju inte vara. Men de säger ju, det vi har hört ikväll är ju att de låg sämre till i början av valrörelsen. Och ja, det har ju handlat om flera olika saker, varför de har tappat under mandatperioden. Vilka saker då? Ja, men till exempel att de då släppte fram
budgeten som MKD och SD hade tagit fram. Det där menar ju de själva skadade dem ganska mycket, alltså att de gjorde det i höstas. Så, men sen så har de ju också sagt tydligt att de gärna ingår i en S-ledd regering. Frågan är hur det har påverkat stödet för partiet. Det är inte alltid helt lätt, måste jag säga, att tolka de här vakerna. Jag menar, Centerpartiet, har de någon täckning för att skrika som fotbollsfans när de har tappat så pass mycket och just nu så skulle det bli en regeringsstöd på det de absolut inte vill ha? Nej, det så att man förstår inte. Nej, men det handlar ju om att hålla uppe den här bilden av att man ändå har gjort någonting rätt under valrörelsen. Sen tror jag Centerpartiets problem är väl också det att man förknippar sig med väldigt få sakfrågor. Man har liksom inte några riktigt starka frågor. En stark fråga har väl varit just motståndet mot Sverigedemokraterna? Ja, men uppenbart har ju det inte gett det resultat som man... som man ville ha i och med att man har tappat så här mycket som man har gjort under den här mandatperioden. Man växte ju mycket bland framförallt välutbildade kvinnor i storstäderna på sitt SD-motstånd. Frågan är nu om de väljarna snarare har landat hos Magdalena Andersson än hos Annie Lööf. Vi vet ju inte, det är inte klart, men det kan ju... Men när ni får analysera vallokalsundersökningen sen så kommer ni se där hur kvinnor och män har röstat. Vi kommer kunna berätta det där lite senare ikväll också. Och även landsbygd och storstad och så. Jag antar att partierna verkligen kommer grotta ner sig i det där för att förstå varför det har gått som det har gått. Absolut, det kommer bli jätteintressanta eftervalsanalyser i samtliga partier förstås. Särskilt de där det har skett stora förändringar och... Nu vet vi ju inte, men jag menar, skulle Sverigedemokraterna bli större än Moderaterna? Ja, det är ju ett mindre problem om Ulf Kristersson får bilda regering, förstås. Men det kommer ju också i deras eftervalsanalys så kommer man ju förstås titta på den frågan. Och hur har den här strategin egentligen varit lyckosam eller inte att faktiskt ta in Sverigedemokraterna i sitt lag? Ja, vi ska nu över till en ny valvaka. Vi ska till Rebecca Randava som finns hos Vänsterpartiet. Ja, precis. Vänsterpartiets vallogga. Jag tänkte bara visa er här om ni ser. Ska vi se om jag får med mig kameramannen här. Här inne, bakom de här stängda dörrarna, där sitter partiledningen och de vill inte komma ut och prata med oss journalister. Här inne, ska vi se. Här pågår själva valvakan. Och som ni ser så är det en ganska låg stämning här ända sedan det skiftade till Kristerssons lag. Och de vänsterpartister som jag har pratat med, de hoppas att det ska skifta tillbaka. Och de tror att det kommer att avgöras på utlandsrösterna och det är alltså i nästa vecka. Och från Norra Latin ut till Nacka och Saltsjökvarn där vår reporter Marie Forsblad finns. Och där Sverigedemokrater viftar med sina flaggor. Ja, här är vi. Det är fullt ös här. Och med mig här har jag Mikael Eriksson, partiledarstaben. Du har varit med från början. Ja, kan man säga. Hur går dina tankar? Om det är så att det här valresultatet håller sig, att vi både går framåt som parti och att vi faktiskt byter ut Magdalena Andersson, så är det ju fantastiskt roligt. Det är obeskrivligt roligt. Så nu håller vi tummarna för att vi ror det här hela vägen in i hamn. Och om det håller sig, om det blir ett maktskifte och ni blir största partiet i högerkonstellationen, vad betyder det? Det betyder naturligtvis oerhört mycket. Det är ju en symbolisk seger att vara det största oppositionspartiet, naturligtvis. Så vi skulle bli jätteglada om det är så. Och det kan till och med då bli det största partiet i det regeringsunderlaget. Vad betyder det, tror du? Ja, det förbättrar ju naturligtvis förhandlingspositionerna. Det är precis som Jimmy också har sagt flera gånger, att ju större vi blir, desto mer sverigedemokratisk politik kommer att bli. Tack. Nu är klockan snart 11:30 på kvällen. Vid den här tiden brukar vi ha fått höra partiledartal, eller hur? Var är de? Ja, men de håller sig ju... Alltså, du vill inte stå som partiledare på en valvaka och hålla någon typ av segertal. Sen bakom ryggen så skiftar plötsligt mandaten åt andra hållet. Så att jag tror de vill vänta tills det här klart, även om det inte blir klart ikväll. Men jag tror inte de kommer våga utropa sig som vinnare. Nej, men det var det jag tänkte, att de måste väl ändå någonstans börja man ju ana att ingen kommer att vara
säker. Nej, men de håller säkert ett tal sen när det börjar. När vi närmar oss 6500. Ja, men vi får hålla det till tåls. Okay. Vi får titta på valskyltar istället. För som sagt, 11 000 väljare har fått svara på en massa frågor från er forskare idag. Och bland annat så har vi här en skylt på om kvinnorna hade fått bestämma så skulle valresultatet ha sett ut så här. Vad är det som sticker ut här, Henrik? Ja, men det är ju det vi vet, att om man räknar ihop siffrorna här för Vänsterpartiet, Socialdemokraterna, Miljöpartiet och Centerpartiet så blir det en väldigt stark majoritet bland kvinnorna för team Magdalena Andersson eller Magdalena Anderssons regeringsunderlag. Varför ser det ut så då? Men det har ju varit väldigt stora könsskillnader och växande könsskillnader i röstning i Sverige i de senaste valen. Och det beror ju väldigt mycket på att män och kvinnor står åsiktsmässigt. De ställer sig sakpolitiskt på olika positioner i viktiga sakfrågor. Har vi glidit isär mer och mer? Alltså? Ja, svenska väljare är ju åsiktsröstande väljare och kvinnor har rödare åsikter i frågor som rör fördelningspolitik, vänster- och högerfrågor. Grönare åsikter, grönare värderingar i frågor som rör klimat och miljö. Och inte riktigt lika pigga på en restriktiv migrationspolitik. Mm. Orsaken att det kan man naturligtvis spåra ännu längre tillbaks. Mm. Men Mats, är det här ett problem för partierna att de inte då lyckas attrahera båda könen lika mycket? Det är klart, med tanke på att det i princip är oavgjort i svensk politik så skulle ju partierna, alltså både de som attraherar mycket kvinnor och de som attraherar mycket män, de skulle ju kunna säkra alltså en valseger genom att bara nå lite fler av det kön där man är underrepresenterad. Det har de väl också varit ute efter. Jag tänker Vänsterpartiet och sådär har velat nå män i bruksorter och sådär. Ja, och det har ju tydligen bara lett till att de har tappat totalt sett. De backar ju det här valet. Ja, och Sverigedemokraterna försöker ju locka kvinnor. Moderaterna har ju åratal pratat om att man ska locka kvinnor. Det var på rätt väg under Anna Kinberg Batras tid, men nu, och det har ju förmodligen att göra med att man har skärpt politiska budskapet både när det gäller invandringspolitik, kriminalpolitik, så har man då uppenbart alienerat kvinnor. Mm. Hade vi fler valskyltar möjligen? Ja, det hade vi. Om männen hade fått bestämma så hade det sett ut så här. Ja, precis. Och det är ju omvänt då. Det är ju framförallt Sverigedemokraterna som är väldigt mycket starkare bland män än bland kvinnor. Mm. De har till och med stärkt sin ställning där. Så var fjärde man röstade på Sverigedemokraterna. Och ni ser, det är ju hugget som stucket då, vilket som är det största partiet bland män. Mm. Ni ser att både Socialdemokraterna och Sverigedemokraterna har 25%. Mm. Och Socialdemokraterna är alltså 5 procentenheter svagare bland männen än kvinnorna. Men de har ju hållit ställningarna i alla fall. När det gäller, de har inte tappat män i det här valet, om jag uppfattar siffrorna rätt. Ja, man får nästan växla mellan de här två bilderna vi har visat för att få en uppfattning om hur stora könsskillnaderna är. Mm. Ja. Visst hade vi något Vi kan kanske också få veta hur unga och gamla har röstat. Om de unga 18-30 fått bestämma så hade det sett ut så här och då är Moderaterna starka. Ja, Moderaterna har gjort ett bra val bland unga och det har ju naturligtvis även Sverigedemokraterna gjort. Ni ser den lilla gula stapeln, det är ju från förra valet. Och men inte Socialdemokraterna? 18%. Inte Socialdemokraterna är inte så starka där? Socialdemokraterna har backat lite grann bland de yngre. Och även Centerpartiet, så att i den här åldersgruppen så har du ju en majoritet på den högra sidan. Mm. Och hur förklarar man det? Ja, det verkar ett, ett ögonblick bara. Ja, för nu ska vi gå till Liberalerna där vi ska få en partiledare som talar, Johan Persson. Det finns tre skäl till det. Det är att vi har pratat om skolan. Vi har varit tydliga med vårt regeringsalternativ. Och vet du vad det tredje skälet är? Johan Persson! Johan Persson, och här kommer han! Johan,
Vänner! Hörs jag? Ja! Vi frågar igen. Hörs jag? Ja! Hör ni, vilken valrörelse, vänner? Vi gjorde det. Vi kom igen. Vi var nere för räkning. Vi har haft en tuff mandatperiod. Men vi kom igen. Vi har gått till val på tydligt besked. Vi har pratat om skolan. Vi har pratat om integrationen. Vi har pratat om klimatet och energin. Vi har pratat om de värden som är så viktiga som människor före oss på sådana här valvakor har försvarat i över 100 år. Och det har varit fantastiskt för mig att få göra det tillsammans med er. Vi vet inte idag vad det här valresultatet kommer leda till. Vi har inget färdigt valresultat. Det är massor av röster kvar att räkna. Och man har väl precis stängt de sista vallokalerna. Men jag har sett alla er. Jag har sett hur ni har kämpat gata för gata och kvarter för kvarter. Jag har sett det på debatterna. Jag har sett det där ni skrivit. Jag har sett när ni har kämpat. Ni har varit helt fantastiska. Mitt hjärta är alldeles varmt för ni har gjort det. Ni har sett till att Liberalerna finns i Sveriges riksdag de kommande 4 åren. Och det är ingen som kan nämnas särskilt. Men jag tänker såklart alltid på Liberala ungdomsförbundet. De som bär elden. Och ni som kommer bära den när min generation slutar om 25 år. Ni är helt fantastiska. Jag är så stolt att få vara Liberalernas partiledare och ha världens bästa ungdomsbund. Men jag har sett hur alla liberaler, ni som ser det här i landet, alla ni kandidater som har kämpat, alla valarbetare, alla medlemmar, alla ambassadörer som har slitit för att förklara att vi vill lösa svåra samhällsproblem. De samhällsproblem som innebär att människor inte har den frihet som vi är satta att försvara och skapa. Personer som har varit arbetslösa länge. Unga människor som växer upp i hedersförtryck. Människor som utsatts för brutalt våld. Äldre personer som inte får ett vårdboende eller ett trygghetsboende man behöver på äldre dag. Personer som inte får den LSS de har rätt till. Vi brinner för detta. Och det är det som vi ska använda våra mandat i riksdagen till att fortsätta att kämpa för. Så som vi har kämpat länge. Vi ser behovet av lösningar istället för att fastna i låsningar. Vi får se vart det här valresultatet, var det landar. Men ni kan vara fantastiskt stolta för det ni har gjort. Liberala ungdomsförbundet. Men jag måste också tacka alla mina fantastiska medarbetare. Jag klev in på det uppdraget en vintrig dag den 8 april. Och då sattes jag direkt i stolen av fantastiska medarbetare som förklarade mig vad jag skulle göra och vad uppdraget var. Och det var att se till att hämta upp en procent eller 2 eller 3. Vi får se vad det slutar på, men tack vare er
partisekreterare Maria Nilsson. Tack snälla för allt du har gjort och alla mina fantastiska medarbetare. Och ja, sen har vi ju så mycket andra medarbetare i kommuner och regioner, och ni gör ju fantastiska insatser. Det här är ju inte bara ett val till Sveriges riksdag. Jag har sett lite på resultaten runt om i landet, och vi gör ju enorma framgångar och enormt starka resultat i många kommuner. Det här är en bra grund för den här mandatperioden. Och sen vill jag säga, kom ihåg att det är val 2026 igen senast. Så spara alla valskyltarna på Johan Persson. Men sen är det ju så att jag verkar ju inte i ett tomt vakuum, så att jag vill att mina barn kommer upp. Ni behöver bara stå här och vara lite snygga. Jag har glömt bort hur ni ser ut, för vi har inte setts på ett tag faktiskt. Mm. Hej, tack för att ni är här. Tack för att jag får vara er far. Men så har jag en kärlek som heter Marie också, som hjälper mig på alla sätt, som trimmar mig, som ibland förklarar att jag låter tjatig i mina talutkast. Som ibland säger att jag kanske ska vässa argumentationen. Och det finns mer att göra, som du märker ibland. Så att jag ska göra mitt bästa för att vi nu ska ta oss från här och 100 år in i framtiden. Jag är så glad, jag är så tacksam att få ha gjort den här valrörelsen mer. Det är enormt, och vi fixade det. Vi kom igen, och det är tack vare er! Ja, med detta så återgår vi till lite fest och lite dans, för det här är vi som är Liberalerna! Tack snälla! Nu festar vi lite! Då kör vi! Nu ska Liberalerna festa alltså. De kom igen. Det var en ganska tagen Johan Persson ändå, va? Som talade till sina partivänner. Förstås, men det har varit en hård press på Johan Persson att leverera i det här valet. Mm. Man ska komma ihåg att han är ju tillförordnad partiledare. De hade ju inte valts av ett landsmöte, men det lär han ju göra nu med tanke på att han då räddar kvar partiet. Jag tänkte på det, så där låter en partiledare som har tagit sitt parti över den där spärren. Precis. Han var ganska lättad. Ja, verkligen. Sen ändå jag och Liberalerna, ska man komma ihåg, ett klart sämre valresultat den här gången än 2018. Glädjedödare. Ja. Jo, men det ska väl ändå sägas. Ja. Sen har de ju varit ner och vänt på de där liksom runt 2%. Och det är klart att hans upphämtning och partiets upphämtning är ju väldigt stark. Så det här kommer ju och göra honom till, ja, det blev väl ingen lejonkungen som det blev med Lejonborg, men han räddade partiet. Det kommer han nog att få det omdömet internt. Han pratade mycket om Liberalerna och hur de hade klarat sig, hur de hade gjort det bra runt om i landet och sådär. Han pratade inte möjligen så mycket om de regeringsförhandlingar och sånt som väntar. Men för det lär ju bli tufft nu, för om nu Sverigedemokraterna, vilket det tycks fortfarande se ut som att de blir större än Moderaterna, så det är klart att de kommer att kräva ett ordentligt genomslag för sin politik i en gemensam regering. Om nu det här håller i sig, att man har ett mandats övervikt när rösterna är slutgiltigt räknade. Det blir tufft för Liberalerna, tror jag, att köpa en hel del av de kraven. Ja, Fouad. Du kan nu få chansen att bygga en regering, för det räknas ju fortfarande röster. Det är 5000, snart 500 röster, eller distrikt som är räknade. Och hur ser det ut då? Så är det. Sist jag kollade, det var ändå någon minut sen, och det kan ju hända mycket med den här kvällen, har vi noterat hittills. Då såg det ut så här, att
Ulf Kristerssons lag, om man ska kalla det för det, fortfarande ett mandats övervikt just nu när så där många distrikt som du sa har räknats. Det finns mycket tid kvar. Och det jag funderade på var någonstans finns det röster att hämta? Var någonstans kan den här sidan dra ifrån och var någonstans kan den här sidan komma i fatt och till och med ta över ledningen? Jo, inte minst så är det i Stockholms kommun. Här är ganska många distrikt räknade, 494 av 598. Det är 100 distrikt kvar att räkna och som vi har pratat om tidigare så det bor ungefär 1000 människor i varje distrikt mellan 1000 och 1500. Det betyder att det är många människor kvar som ska, vars röster ska räknas här. 484 000 har räknats hittills. Jag skulle tippa på att det kan komma 100 000 röster till här. Här har naturligtvis båda blocken, om man ska kalla dem för det, möjlighet att öka sitt valresultat några tiondelar även sett till resultatet i hela Sverige. Så här finns det röster kvar att hämta. Men om vi tittar på hela landet så är den här kartan lite mer ljusgrå än vad den var i början av kvällen. Och det betyder att på de alla ljusgråa ställen runt om i Sverige så har mer än hälften av alla distrikt räknats. Det är alltså få ställen i Sverige där det inte har räknats mer än 50%. Vi hittar ett sånt här uppe i Östra Göinge i Skåne. Här är det bara 3 av 9 distrikt som har räknats. Men på många andra platser så är det cirka 75% av väljarnas röster som har räknats, kan man tänka sig. Så att det finns mer att ta av, men nu börjar tiden bli knapp för de partier som tycker att de ligger under. Vilken koll ändå på siffrorna, Fouad, måste jag säga. Helt otroligt imponerande. Jag tänkte att vi skulle ta oss ut i andra delar av Sverige just nu. Vi ska ta oss till andra stora städer, till Malmö och Göteborg. Där har vi Helena Bohm Nilsson och Elin Schwarz. Om jag börjar med dig, Helena Bohm Nilsson, vad vet man än så länge om läget där? Ja, men det som verkar vara spännande här i Malmö det är ju att partiet Nyans eventuellt kommer in i fullmäktige som det ser ut nu när runt 56% av rösterna är räknade. Och det är i så fall en skräll i Malmöpolitiken. Här har ju Socialdemokraterna styrt i 28 år och det ser ju i och för sig ut också som Socialdemokraterna kommer att få sitta kvar. Men jag har Joakim Sandell med mig här. Vad kommer det innebära för er om Nyans kommer in? Men vi ska ju ha med oss när vi tittar på Malmös siffror. Alltså då har vi kommit ganska långt i riksvalet. Och där är det ju så att det är en övervägande majoritet för de progressiva partierna. Vi, C och MP gör ju relativt bra val. Vi går fram i Malmö. Det känns bra. Det känns bra. Sen när det gäller kommunvalet så att säga så är det ju alltid det intressanta tycker jag såklart är att titta på möjligheterna att styra. Och jag tycker ju att med tanke på hur siffrorna ser ut så är det ju goda möjligheter att vi sitter kvar. Okej, ja, men jättebra. Jag får tacka dig Joakim. Vi måste vidare i sändningen här. Tack så mycket från oss. Ja, vi ska vidare till Göteborg. Vad är det mest spännande hos dig, Elin? Ja, här har stämningen varit på topp nu de sista stunderna när jag på valvakan, Moderaternas valvaka. Och förut var det ju stämningen väldigt dämpad här inne, men som ni hör så... Ja, ni hör! Det är jubel här inne när man har följt... Ja, vi har jublats när man har följt rikssiffrorna här inne. Och det man kan säga som är... Nu är det... Vi går vidare här. Det är när man tittar på kommunal nivå däremot så... Ja, ni hörde ju, jag vet inte hur mycket det stör att det jublas och hur mycket ni hör mig just nu. Här är det så. Hög energi på Centerpartiets valverka. Centervänner, fantastiskt att se så många här. Jag hoppas att ni har haft en riktigt trevlig kväll. Ikväll tycker jag att vi ska känna stolthet. Stolthet över att vi rakryggat har stått upp för det vi tror på. För alla människors lika värde, för ett land som håller ihop, för jämställdhet, för klimatet. Även när det har blåst som hårdast så har vi aldrig vikt ned oss. Inte en tum. Vår gröna, liberala kraft, den har stått pall. Och vi har gjort det för att vi har agerat tillsammans.
Men vi står också här ikväll med lite motstridiga känslor, tycker jag. Det tror jag vi alla känner. Vi var ju många som hade hoppats på än högre siffror. På att vår kraft, vår starka gröna liberala kraft skulle få än starkare fäste i den starka valspurt som vi faktiskt har gjort. Och det är klart att vi inte är nöjda med de siffror som vi ser just nu. Men i den känslan som jag tror att ni delar med mig så måste vi komma ihåg var vi kommer ifrån. Vi kommer ifrån en början på den här valrörelsen då vi började i rejäl motvind. Med opinionssiffror som låg på betydligt lägre nivåer. Men också i en ny verklighet där vi har haft modet att inte vara en del av de här nya etablerade blocken. Det har varit ensamt, det har varit tufft, det har varit utmanande. Men vi fortsatte framåt. Vi har fyllt flöden och brevlådor med våra budskap. Vi har knackat hundratusentals dörrar. Vi har lyssnat. Vi har gett svar. Vi har varit en outtröttlig kraft för varandra. Men också för Sveriges bästa såklart. Och ni är många som har gett allt. Dagar, kvällar, helger. Ni har gett energi. Ni har gett svar. Ni har gett politik till människor. Och ni har gett mig så otroligt mycket energi när jag har sett allt ert hårda slit. Och då tänker jag både på er som är här ikväll, men också på alla centerpartister som just nu lyssnar över hela landet. Tusen tack för allt som ni har gjort. Till er som är här och till alla som lyssnar från djupet av mitt hjärta, tack för ert slit. Tack för ert hopp. Tack för att ni finns. Och det vi ser ikväll i siffror, det kan beskrivas som ett mycket, mycket jämnt val. Det är fortfarande väldigt osäkert. Vi vet ännu inte hur det här kommer att landa. Och jag tycker att det är oroväckande att ett främlingsfientligt parti har vunnit så mycket mark. Men vi kan också se i de resultat som har kommit in att det finns en tydlig övervikt för alla de partier som befinner sig i den anständiga mitten av svensk politik. Det finns inget stort folkligt stöd för varken aggressiv nationalism eller socialistisk vänsterpolitik. Och om den politiska viljan finns här framåt så finns det stora möjligheter att bilda handlingskraftiga majoriteter som kan få någonting gjort. För nu, mina vänner, nu krävs det ett handlingskraftigt ledarskap som klarar av att möta allt det som vi har ägnat en hel valrörelse åt att prata om. Det är ju nu vi gemensamt ska se till att ta Sverige in i NATO. Hantera en orolig omvärld. Se till att hantera en lågkonjunktur som kommer. Skapa jobb till fler. Ingjuta framtidstro. Och det gör man tillsammans. Och det är ju nu vi behöver lägga debatter, attacker bakom oss och komma framåt. För klimatet, för jämställdheten och för trygghetens bästa. Och det här var ju ett löfte som vi centerpartister gick in i den här valrörelsen med. Och det står vi fast vid. Nu väntar ju några dagar av ytterligare ovisshet. Det ska räknas om, det ska kontrollräknas innan vi har ett definitivt resultat. Men Centerpartiet, ja, vi kommer för fortsätta att vara en konstruktiv kraft för att hitta vägar framåt och stå redo att både ta ansvar men också få någonting gjort för att kunna genomföra så mycket av vår politik som möjligt lokalt, regionalt men givetvis också nationellt. Så återigen, tusen tack till er alla. Tillsammans så är jag övertygad om att vi gör varandra bättre. Tillsammans så står vi fortsatt redo att ta ansvar för att vara en konstruktiv kraft för Sveriges bästa. Ni är fantastiska. Mitt hjärta är varmt. Det är fyllt av grön centerkärlek. Och den gröna, socialliberala, frihetliga kraften, den kommer säkerställa att vi får bra politik framåt med breda samarbeten. Imorgon börjar arbetet. Tack så mycket. Oj, flowers. Tack. Hörni. Fortsätt nu! Kom igen!
Annie Lööf, du säger att du inte är nöjd. Vad kunde ni gjort bättre? Ja, men jag tror ju framför allt att den starka gröna liberala kraften hade kunnat bli än starkare. Vi ser ju nu att jag tror att vi har tappat en del till Socialdemokraterna här på valspurten, även om vi har gjort en riktigt bra valrörelse. Du pratar om att det finns en politisk vilja och säger att ni vill vara konstruktiva. Utveckla det. Ja, men Centerpartiet är ju en konstruktiv kraft. Det har ju vi visat både inom ramen för alliansen och nu i januariavtalet. Jag tror ju på att kavla upp ärmarna för att få någonting gjort. Och kompromiss, det är ju ett väldigt fin egenskap i det politiska ledarskapet. Så att jag är ju redo att söka samarbeten med både M och S för att kunna bilda breda majoriteter för Sverige. För det vi ser nu, oavsett hur det landar, så verkar det bli med en rösts övervikt. Och vi ska nu hantera gängkriminalitet, energikris, ta Sverige in i NATO, vara ordförandeland i EU. Då behöver vi ha mer handlingskraftiga och stabila majoriteter. Och då vilar det ett väldigt tungt ansvar på både S och M. Men du pratar om sakfrågor här, inte bilda regering med Moderaterna. Vi har ju sagt att vi är redo att bilda regering med till exempel Moderaterna, men det är ju, då måste man ju klippa banden med Sverigedemokraterna såklart. Vår dörr står ju öppen för konstruktiva samarbeten och jag tror att Sverige verkligen behöver ett samförstånd och samarbete mellan de två stora partierna S och M, inte minst nu när vi ska hantera en energikris, inflation, säkerhetspolitisk oro och dessutom ska vi ta Sverige in i NATO. Då behövs det ett vuxet ledarskap från väldigt många partiledare de kommande månaderna. Tack så mycket, Annie Lööf. Ja, från Centerpartiet. Nu verkar det som att partiledarna uppträder här på ett pärlband. Vi fick höra här nu att vi tror att Ebba Busch är på väg att gå upp på scen. Nej, inte henne. Då ska vi titta lite grann på hur det ser ut just nu, eller hur? Ja, det gör vi. Och det här är då resultatet när vi har fått in 5500 distrikt ungefär. Då får alltså Vänsterpartiet 6,7%, en nedgång med drygt en procentenhet. Socialdemokraterna 30,5%, de går uppåt. Miljöpartiet 5,0 och Centerpartiet 6,7. Liberalerna 4,6. Kristdemokraterna 5,4, Moderaterna 19,0 och Sverigedemokraterna 20,7. Mm. Ska vi titta hur det går i statsministerkampen så ser den ut så här i procent. Att Ulf Kristerssons sida leder med 49,7% mot Magdalena Anderssons som just nu har 48,9%. Och tittar vi på mandaten i riksdagen så ser det då ut så här. Då är det fördel Ulf Kristerssons sida, 175 mandat mot 174. Det kan ju inte vara jävlar. Nej, det är oerhört tajt. Vad ska vi säga? Nu har vi precis hört Centerpartiets Annie Lööf. Vad säger du, Elisabeth? Ja, men hon upprepar ju det budskap Centerpartiet har haft hela valrörelsen. Vi får vänta med det lite grann, får jag höra örat. För nu väntar språkrör hos Miljöpartiet. Hej, kolla på er! Alltså, hör ni, vilket ös! Och vilken valrörelse, vilken valspurt, vilket jobb. Vi var nere för räkning. Eller hur? Ni minns hur det lät. Mm. Vi har nu ökat sen förra valet. Vi är upp! Och det är tack vare ert hårda jobb. Alla de samtal ni har tagit. Allt det jobb ni har lagt. Allt det krigandet ni har stått upp för. Alla de värderingar ni har stått fast för. Allt det motstånd ni har bjudit. Upp från förra valet. Ja, vi är ett av de partierna som tydligt ökar. Vi går framåt och
Samtidigt så är det ju, som ni har sett, det är ju ett oerhört jämnt läge i svensk politik. Det är ju ett läge där ingen än vet hur det kommer att bli. Vilken sida som kommer att kunna regera Sverige. Och vi kommer nog antagligen få vänta på den slutsatsen under flera dagar framåt när det är så här jämnt i politiken. Men vi ska samtidigt också känna en sån jäkla stolthet över det vi har gjort. Inte bara att vi har ökat så mycket som vi har gjort. Vi har också fått ett väldigt tydligt uppdrag från de svenska väljarna. Och det uppdraget, det är att fortsätta stå upp för våra ideal, för våra värderingar, så som vi har gjort genom hela den här valrörelsen när andra partier har vikt ner sig. Och vi har också fått ett väldigt tydligt uppdrag, och det är att vara en motkraft mot den högerpopulism, den rasism, de nazisympatier, de fruktansvärda förslagen som har kommit fram i den här valrörelsen. Där är det vi som är motkraften, och det är det svenska folket har sagt till oss när de ger oss vårt stöd. Stort förtroende av väljarna. Ett enormt stort förtroende och ett stort uppdrag. Och kära vänner, ikväll ska vi fira att vi har inte bara tagit oss tillbaka, vi har tagit oss uppåt och vi ska framåt och vi ska vara den motkraften, och det kommer vi vara oavsett vad som händer. Vi vet om några dagar, men just nu ska ni fira det jobbet ni har gjort. Och sen tar vi kampen, precis som vi har gjort i 40 år, så fortsätter vi ta kampen för en bättre framtid och en bättre nutid för våra barn. Nu kör vi! Tack kära kristdemokrater, vänner! Just nu går Sverige mot ett maktskifte. Sannolikt, och det vet ni, det har vi varit väl förberedda på länge, så är det mycket möjligt så att vi inte har något stadigt valresultat förrän onsdag. Men vilken valrörelse vi har gjort. En fantastisk valrörelse tillsammans. Och jag talade faktiskt med en partiveteran här för en stund sedan som sa det, att han konstaterade att han aldrig sett kristdemokrater kämpa så hårt, så väl, så länge, med så stort engagemang och så stor kreativitet och med så mycket hjärta som i den här valrörelsen. Jag är så otroligt stolt över allt detta hårda arbete. Jag är stolt över att få vara eran röst i så många sammanhang. Men tillsammans så har vi verkligen fått upp våra frågor på agendan. De frågorna som vi vet har saknat en röst under de här gångna 4 åren vid förhandlingsbordet i Rosenbad. Det har framförallt handlat om behovet utav statlig styrning, huvudmannaskapet för vården som har varit i fokus. Vi fick upp landsbygdsfrågorna på agendan ordentligt. Där en del partier annars kliver in och landsbygdsfrågorna kliver ut, så har vi sett till att sätta landsbygdsfrågorna i centrum igen i den politiska debatten. Och den strid som vi påbörjade förra valrörelsen för kärnkraften och en elektrifiering utav Sverige, den ställdes i den här valrörelsen verkligen på sin spets. Ja. Självklart hade vi hoppats på mer för vårat parti. Vi får se exakt vad det slutar på, men självklart hade vi hoppats på mer. Men vet ni vad? Vi har fullföljt den plan som vi satte redan från början utav den här mandatperioden. Där det stod klart efter en historisk lång regeringsbildning att det tyvärr då inte skulle bli någon borgerlig regering. Då satte vi oss ner vid ritbordet och konstaterade: vi
måste ta ansvaret att bana väg för en ny regering i det här landet. Vi tar det ansvaret. Det är ett otroligt tungt grovjobb som det här partiet har gjort under flera års tid. Det som har möjliggjort att vi har chans på maktskifte tack vare den här valrörelsen. Det, mina vänner, det arbetet är det ni som har initierat. Och den här valrörelsen har vi fullföljt den planen. Inte för att röstmaximera för vår egen skull, utan för möjliggöra för ett nytt lag att kliva fram och för att ge Sverige det vi vet att det här landet behöver, ett nytt ledarskap. Kristdemokratin står stadigt i Sverige tack vare det här resultatet. Och vi har faktiskt fått nya förtroenden att förvalta i och med det här. Inte minst i småstadssverige och landsbygdssverige. I norra Sverige ser det ut att vi har fått nytt förtroende att förvalta också. Vi i Sverige har av allt att döma tuffa och svåra år framöver. Oavsett vad det slutgiltiga valresultatet nu blir. Vad än må komma dessa år så behöver vi stå tillsammans. För att bygga Sverige starkt. För Sverige är inte dess regering. Sverige är vi tillsammans. Man kan lita på att Kristdemokraterna kommer att fortsätta att arbeta för Sveriges bästa. Vi kommer prata med alla partier i riksdagen så som vi har gjort under den här mandatperioden. Och vi är beredda att i sakfrågor hitta lösningar som vi vet löser problem som alldeles för många människor möter i sin vardag, i sin verklighet. Prata med alla för att hitta lösningar som vi vet gagnar Sverige. De rödgröna, de gick till val på att skrämmas, hotas, väsa. Vi bad om mandatet att påbörja arbetet för att säkra vår energiförsörjning, skapa inre och yttre trygghet, kapa vårdköer och bygga välfärd. Min tro är att hoppet om förändring till sist besegrar rädslans retorik från de rödgröna. För till sist så vill vi ju alla det stora flertalet samma sak. Att fler ska få möjligheten att leva ett gott liv, att orättvisor ska ställas till rätta, att det som har blivit trasigt ska bli helt. Jag vill säga stort tack till alla er som valde att ta den kristdemokratiska valsedeln i det här valet. Tack till alla er som har arbetat för en kristdemokratisk valseger, men framförallt för ett maktskifte för det här landet. Stort tack från djupet av mitt hjärta. Spännande att höra från Ebba Busch där. Vi är i princip vinnare, tyckte jag hon sa där i början. Ja, det är lite för tajt för att säga det, tror jag. Jag försöker kolla vart finns det röster kvar och vilka partier tjänar på de väljare som är kvar att räkna. Till exempel i Umeå så är det 29 000 röster kvar att välja. Här är det en rödgrön trend. Här kan alltså de rödgröna partierna knappa in. Samma sak gäller i Uppsala, men framförallt fortfarande i Stockholm. Många röster kvar att räkna. 502 000 röster räknade hittills. Det här blir en rödgrön trend. Har vi hört den här förr eller? Nej, micken funkar inte alls. Jag har den. Nu hör ni mig. Ja, men alltså, den där sången har jag hört förr. Det är 12 år sedan. Då kom vi in i riksdagen. Jag tror vi fick 5,7% i slut. Just nu har vi 20,7.
Jag måste säga så här att jag har redan tackat alla fantastiska valarbetare och allting sånt, men jag måste göra det igen för att det är så här. Jag har åkt runt, jag ska inte säga att jag har åkt runt hela landet för det har jag inte, men jag har åkt runt i väldigt stora delar av landet. Och jag har mött ett parti som är så otroligt välorganiserat, så otroligt proffsigt jämfört med bara det året vi kom in i riksdagen. På de här 12 åren, det har hänt så otroligt mycket. Så fantastiskt mycket. Vi är på riktigt ett stort parti idag. Och jag är så stolt. Jag är så glad över vad vi har gjort tillsammans för att åstadkomma det här. Jag tittade på, jag ska inte ta ut någonting i förskott på något sätt någonstans, men jag tittade precis innan jag gick ner här så kollade jag på Sölvesborg. Där jag började en gång i tiden, 1998, kom in i kommunfullmäktige med 176 röster. 1,6%. På den tiden fanns det ingen spärr till kommunfullmäktige. Så vi kom in med ett mandat. Jag satt där själv i 4 år. Nu tittade jag senast där. Av 7 av 11 valdistrikt räknade över 40% av rösterna. Det är sant. Det säger någonting. Det säger någonting om resan vi har gjort från det här uträknade lilla partiet som alla bara skrattade åt till att på riktigt nu utmana. Vi utmanar. Just nu är vi Sveriges näst största parti. Just nu. Och det ser ut att stanna där. Just nu ser det ut att det blir så också. Och det är så häftigt. Och det är inte bara det. Jag tänker inte säga någonting om det här blockkampen just nu. Mer än att just nu ser det riktigt jäkla roligt ut. Nu ser det ut som att det är maktskifte. Men det ändras hela tiden. Det kan ändras igen och det kan ändras på onsdag. Det vi vet är att vi kommer inte att veta i natt. Om det blir maktskifte eller inte så vet vi det först nästa vecka. Men det vi vet nu, det är att vi har gjort ett fantastiskt val. Vi har på riktigt utmanat. Nu är vi där. Och jag tänker så här, det finns, jag såg Johan Persson tidigare, han tackade sin familj och så tog han upp hela den familjen på scen och så. Det skulle jag också göra om min familj hade varit här. Men min familj är inte här. Men jag tänker, jag ser här till exempel, min andre vice, Julia Kronlid, snälla kom. Jag ser Henrik Winge, min viceordförande, kom. Jag vet att vilken stämning. Jag vet att min kampanjkamrat Jessica Stegrud är här någonstans. Jag ser inte dig. Kom Jessica, snälla. Där är hon. Kom. Jag vet att min partisekreterare Richard Jomshoff är här någonstans. Snälla, kom. Jag vet att Mattias Karlsson är här någonstans som har gjort en fantastisk landsbygdsturné. Kom! Vi måste kramas. Det här är helt underbart. Oh, ja. Egentligen skulle jag vilja ta upp er allihop, men jag kan inte göra det. Ni fattar det själva, för då får ni får inte plats här. Alltså det här gänget, alla tusentals människor runt om i landet som har kämpat för att vi ska nå det här valresultatet. Vilka förbannade hjältar. Jag älskar er. Jag älskar det här partiet.
Det vi vet nu är att om det blir maktskifte, då kommer vi ha en central position i det nya styre som tillträder. Vår ambition är att sitta med i regeringen. Vår ambition är det vi ser som det absolut bästa för Sverige just nu. Det är en majoritetsregering. En majoritetsregering efter ett antal mandatperioder nu med extremt svaga regeringar, så skulle vi kunna utgöra basen i en ny majoritetsregering för ett nytt styre i Sverige. Och dit ska vi. Så jag tänker så här, innan jag sticker härifrån så måste jag göra det här en gång till. Jag lovade att det går var sista gången, men jag måste göra det här igen. Okej. Okay. Sverigevänner, är vi redo för maktskifte? Som är på så gång. Är det. Välkomna upp Nooshi Dadgostar! Ja, hörni. Vad många ni är här idag. Vi har ett väldigt jämnt val, så det är svårt att säga någonting om det. Och frågan är om vi ens kommer få ett valresultat ikväll. Förmodligen inte. Så jag vill till att börja med tacka er för allting som ni har gjort i den här fantastiska valkampanjen som vi har bedrivit. Vi är så stolta över varenda person ni har knackat dörr hos. Ni har ringt runt till människor och pratat med dem. Ni har delat ut flygblad. Ni har varit på gymnasiedebatter. Jag har sett hur mycket ni har jobbat och jag är så stolt över er. Tack så väldigt mycket för allting ni har gjort. Det är bara kärlek. Ni ska veta att ni är hjältarna. Ni har stått upp för de värderingar som vi tycker ska styra det här landet. Jag är så glad att få dela parti och leda det parti som ni är med i. Tack så väldigt mycket för allt det ni har gjort. Vi hoppas förstås att vi under nästa vecka kommer få ett valresultat som visar på att det kommer bli en rödgrön majoritet. Nu har det svängt fram och tillbaka under kvällen och vi kan fortfarande inte veta. För vi vet att svenska folket håller med oss om att marknadsskolan ska bort. Vi vet att det är många som håller med oss om att vi behöver ta kontroll över vården, över skolan, över omsorgen. Att pensionerna ska höjas. Och vi har kämpat så hårt för det. Vi får se om det blir så. Det kan också bli högermajoritet förstås. Det finns en risk för det. Och det är klart att när man har en... Vi tror inte på det, men det kan bli så. Och det är klart att har man en valrörelse, en politisk debatt som från Socialdemokraterna till Sverigedemokraterna bara handlar om att signalera
att vissa människor är mindre värda än andra, då får man det här valresultatet. Så hela det politiska etablissemanget får ett stort underkännande för den valrörelse som bara handlar om rasism, utpekande, högernationalism och hets. Det kommer vi alltid bekämpa. Det ska aldrig styra vårt Sverige. Det kommer aldrig göra det. Så länge vi lever, så länge jag lever, kommer vi att bekämpa det som de andra partierna diskuterar, pratar om och står i TV och skyller sina egna fel på andra. Det kommer vi aldrig acceptera. Det är de som har misslyckats. Det är de som har misslyckats. Så det är klart att det finns en stor oro nu för att högernationalismen har vuxit i Sverige, oavsett vem som får majoritet. Många kanske undrar, vad kommer nu att hända med mig eller mina barn när jag skickar dem till skolan? Många av oss kan känna oro, kan känna rädsla. Men ni ska veta att vi står här tillsammans och vi kommer använda de känslorna förstås. Vi kan känna dem. Men efter denna dag idag kommer vi resa oss upp, organisera oss mot den högernationalism och högerpolitik som dessa partier bedriver. De kommer, ni vet hur det är i Sverige, de kommer aldrig att vinna. De kommer aldrig att vinna. Vi kommer att vinna och varje dag kommer vi att jobba för det. Varje dag kommer vi att jobba för det. Så oavsett vad valresultatet blir, vi hoppas på att det blir rödgrönt, så kommer vi vara väldigt tydliga med de frågor som vi har gått till val på. Vi ska se till att få bort marknadsintresset i våra skolor. Vi ska ta bort karensdagen. Vi ska höja pensionerna. Vi ska förbättra livet för människor. Vi kommer aldrig slå split mellan människor. Vi kommer aldrig ställa människa mot människa. Utan det är det politiska etablissemanget som är skyldiga till alla dessa misslyckanden. Så oavsett... Nu fortsätter vi att organisera oss. Självklart hade vi önskat. Vi får se nu vad Vänsterpartiets valresultat blir. Vi har kämpat under hela den här mandatperioden. Vi har ju sett till att 3 miljoner hyresgäster inte har en högre hyra. Vi har sett till att sjukförsäkringen har förbättrats. Vi har gjort den största höjningen av pensionerna i modern tid. Vi är väldigt stolta över det. Vi kommer fortsätta den kampen. Och för alla er nu där ute, gå med i Vänsterpartiet så kommer vi tillsammans bygga ett sammanhållet land där vi bekämpar de krafter som vill splittra oss. Det kommer vi aldrig acceptera. De värderingarna kommer aldrig styra det här landet. Jag har er rygg. Jag vet att ni har min rygg. Jag älskar er. Jag älskar er. Nu går vi vidare. Nu går vi vidare och organiserar oss. Tack ska ni ha. Tack. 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 Ja, nu är klockan 20 minuter över 12. Vi har sett många partiledare hålla tal. Och vi ser också att Ebba Busch nu är på SVT och på väg in i vår studio. Men innan dess hinner vi väl titta på hur det ser ut, resultatet så här långt. För det är ju enormt jämnt. Ja, 49,7% för lag Kristersson mot 48,8% för lag Magdalena Andersson. Vad ska vi säga om den här skillnaden, Henrik? Ja, det har stabiliserat sig kring 0,9 här nu, det här gapet. Och hur mycket är det? Ja, det är ungefär 59 000 röster som skiljer. 59 000 röster? Ja. Men då måste ju hälften av de rösterna hämtas in då för att det ska bli lika länge. Så det är lite det jag undrar, hur mycket är det?
Ja, men det är ganska mycket att ta in. Det är ju nästan, vi har nästan ett färdigt så att säga, första räkningsresultat. Så att, oj, här händer det saker bakom oss också. Du ska få återkomma till det där. Ja, det gör jag gärna. Ja, tack. Välkommen hit, Ebba Busch. Det är inte meningen att knuffa ut någon. Tack för den analysen under kvällen. God afton, god afton. Välkommen. Ja, tack snälla. Hur känns det? Jo, men det har ju verkligen varit en risare under den här kvällen. Men det är lite grann det vi var förberedda på, skulle jag säga. Så att väntat att det skulle vara ett oklart läge. Men just nu så ser det ut som att Sverige går mot maktskiftet. Jag vet inte om du hann se skylten här. Det skiljer alltså 0,9 procentenheter mellan Ulf Kristersson och Magdalena Andersson. Lag Ulf Kristersson, lag Magdalena Andersson. Och Henrik Ekengren Oskarsson sa precis att det kan vara ganska tufft att hämta igen det. Mm. Vad tänker du om det? Ja, men det är ju goda nyheter, tänker jag. Men som sagt, vi har ju stålsatt oss för att det är inte över för en varenda röst räknad. Det kan vara så att det inte är för en onsdag som vi med säkerhet vet. Men när jag klev upp bland mina kristdemokrater på våran valvaka så sa jag det att just nu så ser det ut som att Sverige går mot maktskifte. Och det är ju det vi har jobbat för ända sedan en ganska tung dag i januari 2019 då det stod klart att vi inte skulle få det. Nu ökar försprång. Det ser ni. Till 176-173. Jag tittar där, ja. Mandaten. Förlåt, ja, fortsätter. Det händer saker hela tiden här. Du får gärna avbryta om siffrorna fortsätter att gå åt det hållet. Nej, men det här är ju ett ganska hårt och långt arbete som vi har investerat i att Sverige skulle ha möjligheten att överhuvudtaget se den här mandatfördelningen mellan regeringsalternativen. Sen den januaridagen då det stod klart att Stefan Löfven fick förnyat förtroende och då två borgerliga partier valde att ge sitt stöd till ett förnyat socialdemokratiskt styre, så satt ju vi kristdemokrater oss ner och tittade på hur kartan såg ut då och började det hårda och ganska slitsamma arbetet för att bana väg för det regeringsalternativ som nu ser ut att vinna väljarnas förtroende. Men om man då tittar på kristdemokraternas siffror så backar ni i det här valet nästan en procentenhet. Vad beror det på? Nej, men det självklart hade vi önskat ett högre valresultat, men lite grann så är det här en kalkylerad risk som vi har gjort. Vi har inte gått in i den här valrörelsen med ambitionen att få största möjliga stöd för vårt eget parti. Vi har gått in i den här valrörelsen med ambitionen att bana väg för ett maktskifte. Hade vi bara tänkt på oss själva, då hade vi nog agerat ganska annorlunda i många lägen. Hur då, undrar man ju då? Kommer det nog att få läsa om i böcker som jag ska sälja dyrt en dag? Smolkar ändå att ni går ner en del? Nej, alltså för Kristdemokraterna så kan jag verkligen med genuint och med glädje säga att står sig det här valresultatet, då har vi lyckats med den arbetsuppgift som vi tog oss för. Och det har varit att inte vara det största partiet, men det partiet som jobbar hårdast för att möjliggöra det här. Och annars hade vi inte stått här. Men hur, hade varit hur menar du då? På vilket sätt menar du att Kristdemokraterna har arbetat för då ett regeringsskifte, vilket innebär då att ni backar i opinionen? Ja, men en del lägen så har vi avstått möjligheten att kanske markera ännu mer av vår egen särprägel för att då visa på möjligheten till enighet i för Sverige avgörande frågor. Men jag ska säga så här, vi får förnyat förtroende. Kristdemokratin i Sverige står stadigt med detta resultat. Vi får också ett nytt förtroende att förvalta i flera delar av norra Sverige. Landsbygdssverige går vi starkt framåt och vi har satt frågor kring energiförsörjning, kärnkraft, behovet av statlig styrning av vården på kartan. Och det var nog länge sedan vi diskuterade just landsbygdsfrågorna så mycket. En av de stora berättelserna under den här valkvällen, det är ju att platsen som Sveriges näst största parti ser ut att gå till Sverigedemokraterna och därmed också platsen som det största partiet på er sida. Vad betyder det? Ja, det betyder att Sverigedemokraterna har gjort en bra valrörelse. Vad betyder det för en eventuell regering på er sida? Nej, men vi har ju sett i många andra länder, även i Norge till exempel, att det är inte alltid den partiledare som leder det största partiet som är bäst lämpad att vara regeringsbildare och som har bäst förutsättningar att vara statsminister. Och i det här fallet så tycker jag att Ulf Kristersson verkligen har visat, inte minst i slutduellerna med Magdalena Andersson, varför han är bäst lämpad att vara statsminister.
statsminister i Sverige. Vi har också ändå hört Jimmie Åkesson här när han höll tal att han vill vara del i basen i en majoritetsregering, tror jag är vad han sa. Mm. Kommer han få plats i er regering? Ja, men det är ganska väntat. Det är ju så han har låtit hela valrörelsen, skulle jag säga. Så att det var lite särskilt fram och tillbaka ändå. Ja. Här var det supertydligt. Nej, jag är inte särskilt förvånad. Jag har hört honom uttrycka sig här tidigare. Så vad är ditt svar? Nej, vårt besked är detsamma. Det ändras inte bara för att vi nu befinner oss på valnatten. Utan vår utgångspunkt är detsamma. Men som sagt, vi behöver få ett valresultat först. Och står sig det här valresultatet, och ser vi fram emot att börja regeringsförhandlingar under kommande vecka. Och då kommer Sverigedemokraterna ställa stora och höga krav om de ska släppa fram er. Jag tror att alla fyra partier som vill ge Sverige en ny start är väldigt angelägna om att lyfta fram sina frågor och få till en bra förhandling i en helhet. Och det kommer även KD göra, såklart. Hur ser du på förutsättningen att få Liberalerna i första hand och Sverigedemokraterna att dra åt samma håll i ett sånt där samarbete? Vi fick ju möjlighet att testtrycka det här lite grann förra sommaren när Stefan Löfven avsattes som statsminister då. Sedan dess har vi fortsatt att utveckla vårt samarbete partierna emellan. Och framförallt Kristdemokraterna och Moderaterna. Vi har ju nu inne på 18:e året utav samarbete och samarbetat nära under hela den här mandatperioden. Så att grunden finns där väl förberedd om det här valresultatet står sig. Och sen tar vi vid i regeringsförhandlingar en dag i taget. När utropar ni en eventuell regeringsseger, en seger för er sida? Tänker ni vänta till onsdag, menar jag? Vi får se hur balansen och felmarginalerna ser ut. Men nöjet att få lov att dra den slutsatsen, den kommer jag med varm hand överlämna till Ulf Kristersson om det är där vi hamnar. Han är välkommen hit. Hälsa det. Ja, men det ska jag göra. Vi ringer honom efter detta och säger det. Tack så mycket för att du kom hit. Tack så mycket. Och då ska vi över till Fouad. Som har räknat. Som tar fram en ny lapp. Ja, men jag försöker kolla hur många röster är kvar i Sverige. Kan någonting hända? Och vi såg precis ett mandat hoppa över till den blå sidan, om man ska kalla den för det, Ulf Kristerssons lag. Så att nu börjar det bli svårt att ta in det här försprånget. Men det finns lite röster kvar att räkna. Till exempel, jag var inne på det förut, fortfarande. Umeå, ganska stor stad, med en rödgrön trend. De rödgröna partierna är starkare här än de andra partierna i Ulf Kristerssons lag. Här finns det, ja, det finns 10 000 röster kvar att räkna här kanske. I Uppsala, även en stor stad där. Här finns det också röster kvar att räkna just nu. 128 000 röster räknade. Jag tror att om valdeltagandet håller sig ungefär som det ser ut i resten av Uppsala, i de distrikt som är kvar, då återstår 20 000 röster här. Även här en röd-grön trend, alltså ett styrka för rödgröna. Här kan de knappa in. Men då, den stora potten, som det ofta blir, Stockholm och särskilt Stockholms stad. Här finns ju 728 tusen möjliga väljare. Hittills har vi räknat lite drygt en halv miljon röster. Även här finns en röd-grön trend. Ni ser Socialdemokraterna går framåt i Stockholm. 4,6 procentenheter. Här finns en röd-grön trend. Här återstår, om mina siffror är rätt, omkring 50-60 tusen, kanske ytterligare lite antal röster att räkna. Och även här då en trend mot de röd-gröna. Så här kan man också ytterligare knappa in en del. Men det är så få röster kvar nu att räkna. Vi kan titta här på Sverigekartan. 5987 distrikt av 6500 är räknade. Vi har räknat 6 miljoner röster. Vi får se hur många som är kvar utöver det. Så tiden börjar bli knapp för Magdalena Anderssons lag i svensk politik att knappa in på det här resultatet. Det lutar, i alla fall idag när det är valnatt, åt att Ulf Kristersson går in i den här veckan som kommer med ett försprång. Men kom ihåg, det kommer fler röster på onsdag. Och vi väntar ju på att få höra Ulf Kristersson och även Magdalena Andersson. Men under tiden, Mats, du lyssnade här på Ebba Busch när hon var här. Några tankar? Nej, men hon är ju väldigt tydlig med att Jimmie Åkesson och Sverigedemokraterna inte ska sitta i regering. Och det är väl det troligaste scenariot just nu. Men vi hörde ju också Jimmie Åkesson tala om att Sverigedemokraterna ska vara basen i en ny
majoritetsregering. Och det är klart att det här valresultatet ger ju honom råg i ryggen. Det är ju han och Sverigedemokraterna som har fixat det här valresultatet. Moderaterna har backat, Kristdemokraterna har backat, Liberalerna har backat jämfört med förra valet. Det är Sverigedemokraterna som går fram. Så det kommer ge honom om tyngd i de regeringsförhandlingarna. En majoritetsregering på högersidan, Elisabeth, hur sugen är Johan Persson och Liberalerna på det? Nej, men inte alls sugna. Liberalerna har ju sagt att de kommer rösta rött till en regering där om Sverigedemokraterna ingår. Men de är ett jättelitet parti och Sverigedemokraterna är nu jättestora. Ja, men röster. Störst på den sidan. Absolut, men det är klart, ju snarare så att Sverigedemokraterna med det här i valresultatet kan ställa väldigt stora krav och ta mycket betalt, i synnerhet om de inte ska ingå i den regeringen. Det kommer helt enkelt kosta att hålla Sverigedemokraterna utanför Rosenbad för Ulf Kristersson. Men jag menar, både Ulf Kristersson och Ebba Busch har ju hela tiden varit tydliga med att de inte vill att Sverigedemokraterna ska ingå i den där regeringen. Men Sverigedemokraternas sympatisörer tar det ju såklart för självklart att de ska få ministerposter om de nu är större än Moderaterna. Mm. Men hur svårt blir det för Kristersson här då? Jag tänker att Jimmy Åkesson och Johan Persson är väl båda ändå väldigt angelägna om att få till det här. Om man nu ändå får en majoritet här. Att det ska gå att bilda en regering på den här kanten. Absolut, det är de ju. Men det kommer ju bli väldigt svåra förhandlingar. Man ska också veta att visserligen så finns det ju en samsyn i de frågor som den här sidan har identifierat som de viktigaste, men de är ju också splittrade i sakfrågorna. Jag menar, vi har sånt, en fråga som A-kassan, exempelvis sjukförsäkringen, pensionerna, där de borgerliga partierna och Sverigedemokraterna står ju långt ifrån varandra. Så det kommer att bli tuffa förhandlingar. Vi får nu veta att Valmyndigheten meddelar att vi kommer få ett resultat först på onsdag. Hörde du det också, Henrik? Ja, men så brukar det ju vara. Det är en massa röster kvar att räkna när valnatten är slut. Mm. Hur mycket då? Ja, i de senaste valen har det varit ungefär 3% av den totala andelen röster, antalet röster som återstår. Det är ungefär mellan 200 och 250 000, gissar jag. Men det kan man ju inte riktigt veta. Och vad är det då? Det är utlandsröster? Ja, ungefär 90 000 av dem. En tredjedel av de här rösterna kommer vara brevröster från utlandet. Ja, och hur brukar de, vilka partier brukar de tillfalla? Ja, brevrösterna från utlandet, där brukar det vara, brukar luta åt blått så att säga. Moderaterna brukar göra bra val bland utlandssvenskar. Mm. Och de andra? Ja, resten, två tredjedelar av rösterna är ju sent inkomna förtida röster som inte hann fram till våra valdistrikt då. Man kan ju tänka då att matte var absolut inte mitt favoritämne i skolan, men man kan ju tänka att det var 56 000 ungefär som skilde de här sidorna åt. Det är väl nere i, säg 50 000. 50 000, och så har vi 250 000 röster kvar. Det låter som att det finns mycket att hämta där. Men det ska då fördela sig på ett sätt som blir gynnsamt för Magdalena Andersson för att det ska fungera. Ja, det behöver vara en rejäl övervikt av röster på Vänsterpartiet, Socialdemokraterna, Miljöpartiet och Centerpartiet. Och kanske 65% av... Om jag pressar dig lite till, är det din bild att det här ser svårt ut för den rödgröna sidan? Ja, det är väl jag bedömer inte att det är sannolikt att man når upp till den här fördelningen som måste vara i onsdagsröstningen. Men det är ju stora osäkerheter här, för vi vet ju inte exakt hur stor den här högen är. Men det är inte sannolikt, säger du. Så med största sannolikhet så är det alltså Ulf Kristersson som vinner det här valet och får bilda regering. Ja, vi får se. Det är fortfarande en del platser kvar att räkna. Så att vi får se om den här. Just nu är det 0,9. Ni ser att det skiftar här nu mellan... Nu är det två mandatsledning här. 176 mot 173. Ja, tre mandat till och med. Den där 0,9 kan kanske knapra in ytterligare. Fast du sa samtidigt att det inte var sannolikt att man nådde fram. Ja, men det får jag väl stå för. Ja, det får du stå för. Ja. Men man måste också visa respekt för att här är det en massa människor som har lagt sina röster. Vi ska räkna allihop.
Vi har respekt för alla, men vi vill också bara komma så långt vi kan i en slags beskrivning av hur det går. Och vi väntar på att få höra Magdalena Andersson och Ulf Kristersson. Och under tiden så ska vi över igen till dig, Fouad, för vi har ju faktiskt lokala val att ägna en liten tanke också. Kanske mina favoritval i ärlighetens namn. Det sker massor av saker runt om i Sverige. Jag önskar vi kunde gå igenom dem alla. Då hade vi fått bygga ett helt nytt program för det. Några platser tänkte jag visa det jag tycker att det är lite intressant, det som händer. Vi har varit inne på Göteborg några gånger. I början av sändningen pratade vi om partiet Demokraterna som i det förra valet 2018 i Göteborg gjorde ett jättebra resultat. Det här är 2018. Demokraterna 17%. Socialdemokraterna 20,5. Titta nu vad som har hänt. Stor skillnad. Socialdemokraterna går fram. Det hoppades partiet på att de skulle lyckas med. Det har de gjort här i lokalval i kommunvalet i Göteborg. Demokraterna har på många sätt imploderat, får man säga, tappat 10 procentenheter av sitt stöd. Moderaterna verkar ha hämtat hem en del av de väljarna som kanske lämnade partiet för Demokraterna i förra valet. Intressant tycker jag. Vi kan också titta på att det verkar som att det kan bli maktskifte i en annan storstad, i Stockholms stad, så verkar det nu som att det kan bli ett maktskifte. Titta på Socialdemokraternas resultat, plus 7%. Förra valet så var det jämnt mellan Moderaterna och Socialdemokraterna. Det skilde bara 1,3% mellan partierna, men nu skiljer det betydligt mer alltså. Här kan det bli maktskifte i Stockholms stad. Det finns många andra kommuner och regioner man skulle vilja gå in på. Jag hinner bara en, lite snabbt. En region vi har haft koll på under kvällen. Där kommer vi dit. Norrbotten. Vi funderade på hur går det för sjukvårdens väl, som i det förra valet var störst. Sjukvårdspartiet, och inte sjukvårdens väl, ber om ursäkt. Sjukvårdspartiet. Största parti i förra valet. Inte längre. De har gått ner med 27%. Stor besvikelse för dem naturligtvis. Socialdemokraterna och Moderaterna och Sverigedemokraterna, desto gladare. Alla tre går framåt. Mm, vi ska fortsätta där vi blev avbrutna för ett tag sedan. Då var det Elin Schwarz som var med från Göteborg och berättade om det mest spännande under den här kvällen från din horisont. Vad är det, Elin? Ja, jag befinner mig här på Moderaternas valvaka i Göteborg. Och det har ju varit glädjyra här inne när man har följt riksresultaten. Och ni hör, ja, det är en stor glädje här helt enkelt. Mycket jubel har vi hört. Och det man kan säga på kommunal nivå är ju att det har varit väldigt spännande. Inget av blocken, varken det rödgröna eller alliansen, ser ut att få en egen majoritet här i Göteborg. Så det är ett väldigt spännande val på lokal nivå. Som Fouad visade innan så höll ju Demokraterna i det parti som har tappat mest och Socialdemokraterna är det parti som har gått mest framåt. Och då är ungefär drygt 90% av rösterna räknade, ska jag säga. Så det är inte klart än, så det är väldigt spännande. Och jag har med mig Axel Josefsson som är ordförande i kommunstyrelsen och moderat. Axel Josefsson, vad är din känsla just nu? Ja, men det är fantastiskt roligt. Vi har gjort en bra valrörelse här i Göteborg och väldigt roligt att se att siffrorna på Riks går åt vårt håll. Och även här lokalt nu så tar vi in steg för steg. Och vi har ju nu en situation där de rödgröna inte har en egen majoritet och det innebär ju att bollen är i spel och att det finns alla möjligheter för alliansstyret att kunna fortsätta. Ja, men inget av blocken här har ju egen majoritet. Vad händer i Göteborg nu? Ja, nu kommer det vara förhandlingar och försöka hitta olika konstellationer för att kunna styra staden. Det är naturligtvis väldigt viktigt att vi hittar ett stabilt styre och att för vår del också kan genomföra moderat politik. Tack så mycket, Axel Josefsson. Ja, det var Göteborgspolitiken det. Och vi väntar väl in Annie Lööf snart. Hon har kommit. Hon säger svara på gång. Men jag ser inte till henne. Nej, men nej. Snart kommer hon och vi det väntar. Det verkar som det tajta till sig igen i mandatfördelningen. Jaha. Är det 175-174 igen? Ja. Nej, men mandatpingis säger de här bakom, ja. Och nu är faktiskt Annie Lööf på väg in i studion. Här kommer hon, ja. Mycket välkommen. Tack. Ja,
Mandatfördelningen som sagt, 175 fördel Ulf Kristerssons lag. Vad är din, vet du vad? Du får vänta, ja. För nu ska Magdalena Andersson hålla tal. Så häng kvar här. Jag dricker vatten. Mm. Partivänner, Sverige har gått till val i en historiskt osäker tid. I mer än ett halvår så har Ryssland bedrivit ett brutalt invasionskrig i Ukraina. Och just nu så kämpar ukrainska kvinnor och män för sin rätt att själva bestämma över sitt lands framtid. De försvarar sin demokrati och sin frihet. Samtidigt så använder Vladimir Putin den ryska gasen som ett vapen riktat mot alla Europas demokratier. Vi går mot en krigsvinter. Och i det här läget så har svenska kvinnor och män idag ställt sig i kö utanför bibliotek, skolor, hembygdsgårdar. Tagit sina valsedlar, ställt sig i valbåset och fattat sitt beslut. Det gör mig stolt över vårt land. Det är så vi försvarar vår demokrati. Och på valdagen, ja, då väger ju varje persons röst lika tungt. Oavsett om du bor i de glesaste delarna av vårt land eller om du bor i storstädernas höghus. Oavsett om du är kvinna eller man, pensionär eller nyss fyllda 18 år. Det är det som är grunden i demokratin. Alla människors lika värde. Så den största segran idag, det är ju inte ett enskilt parti eller en enskild kandidat. Först och främst så är valdagen en seger för svensk demokrati. Nu har vallokalerna stängt, men vi kommer inte få ett slutgiltigt valresultat ikväll. Jag förstår att många gärna vill ha besked så snart som möjligt och det gäller ju även mig såklart. Men nu så ska vårt stora demokratiska maskineri få jobba i god ordning. Varje röst ska räknas och det kommer ta tid tills vi får det slutgiltiga valresultatet. Däremot så är valrörelsen över och nu är det ju upp till alla oss som har valarbetat och inte minst alla politiker att visa behärskning, ha tålamod och ödmjukhet. Det är ju en fråga om respekt för vår demokrati. Den måste få ta den tid det kräver. Men även om valresultatet är oklart i det sista så kan jag konstatera en sak redan nu. Vi socialdemokrater har gjort ett bra val. Stödet för oss har ökat. Och det är uppenbart att svensk socialdemokrati står stark. Och till alla er som har gett Socialdemokraterna sin röst så vill jag säga en sak. Tack för förtroendet. Jag och alla socialdemokrater kommer att arbeta hårt för att leva upp till det förtroende som ni har gett oss. Och till alla partivänner, alla socialdemokrater i vårt land. Vilken valrörelse vi har gjort! Vi är så många som har kämpat hårt. Över hela vårt avlånga land har människor engagerat sig. Satt på sig kampanjjackan, tagit med sig en bunt flygblad, lagt tid på att prata politik med människor. Man har ringt och man har knackat dörr och så har man sagt hej. Jag kommer från Socialdemokraterna. Hur många gånger har ni sagt det de senaste veckorna?
Vi har knackat fler dörrar än någonsin. Vi har haft samtal i trappuppgångar och på radhusuppfarter. Och en sak är klar. Det hade aldrig gått så här bra utan världens bästa ungdomsförbund, SSU! Ni är fantastiska. Och ni är väldigt många numera, för ni har värvat många medlemmar. Och jag vet att både jag och Tobias har pratat om att vart vi än har rest i vårt land så har ni varit där taggade, redo och kampanja. Men också hela vårt parti, hela vår rörelse med allt från fackförbund till dörrknackare visar ju hur stark en samlad folkrörelse kan vara när vi samarbetar. Visar hur många vi är, hur hårt vi arbetar, hur mycket vi älskar vårt land. Det är en ära att få vara er partiordförande. Jag är väldigt stolt också över att vara svensk. Jag är stolt över att få vara en del av det här landet. Få dela det med alla svenskar som också arbetar hårt. Som också vill att det ska gå bra för varje barn i vårt land. Som vill att vi ska kunna vara trygga i varje kvarter och i varje landsända. Som vill leva i ett samhälle där vi kan känna tillit till varandra. Där vi respekterar varandra och där vi löser våra problem tillsammans. Nu ska svensk demokrati ha sin gång. Alla röster ska räknas och vi ska vänta på ett resultat. Men medan vi gör det så ska vi bära med oss att vi har gjort ett bra val. Vi har ett bra valresultat och vi har gjort en fantastisk valrörelse. Tack allihopa! Ja, så lät det från Magdalena Andersson när hon höll tal alldeles nyss. Här i vår, hit i vår studio nu har Annie Lööf kommit. Välkommen hit. Tack så mycket. Hur känns det? Ja, men det är lite blandade känslor faktiskt. Dels känner jag en stolthet över att Centerpartiet har stått pall i liksom värderingar och sakpolitik. Men sen är det ju ingen bra valsiffra. Jag trodde att vi skulle nå lite högre. Vi började ju väldigt tufft i början av augusti med låga opinionssiffror, så vi har gjort en rejäl valspurt. Men, ni går bakåt nästan 2%. Ja, men precis. Inte lika högt nådde vi som jag hade trott, och det är såklart tråkigt. Det är det partiet i riksdagen som har backat mest, faktiskt. Och vad beror det på då? Ja, det får ju eftervalsanalysen visa, men det vi kan se så här nu, först där vi ser vad vi har tappat åt vilket håll, så ser vi framförallt att vi har tappat Socialdemokraterna. Jag tror ju att Magdalena Anderssons dragningskraft som första kvinna som statsminister har gjort att väldigt många rörliga mittenväljare har valt att gå från då Centerpartiet under mandatperioden till att rösta på Socialdemokraterna. Har din strategi och din taktik att tala om den, så ofta tala om den breda mitten och de här lösningarna som du skulle vilja se med socialdemokrater och moderater och sådär, som en del andra inte tycker sig ha sett. Har det spelat in, tror du? Nej, positivt i så fall. Jag tror att det har spelat in i att vi har ökat nu under valspurten. Att vi har pratat just om samarbete brett och att jag har öppnat upp för att också fortsätta samarbeta med Socialdemokraterna om politiken är den rätta. Det gjorde nog att vi ökade nu under valspurten. Men den ingången vi har, den ligger ju fast. Det är ju det Sverige nu behöver. Vi behöver ju mer lösningar än låsningar och mer bredare samarbeten. Du får stanna kvar här i vår studio så vi kan tala mer om en stund. Men nu ska vi över till Moderaternas valvaka, för där har nu partiledaren Ulf Kristersson
tagit sig ändå på scen. Ser ut som Gunnar Ström eller det där för sig. Men Ulf Kristersson är väl där någonstans? Eller? Här står fantastiska företrädare för Moderata ungdomsförbundet som har burit Moderaternas valkampanj i den här valrörelsen. Som har värvat tusentals nya medlemmar och som det ser ut också levererat ett riktigt segerresultat för Moderaterna bland första och andra gångs väljare. En stor och varm applåd för dem. Och nu är det så att vi har med oss ungefär 1,1 miljoner väljare in i den här valvakan. Fantastiskt fin support från medborgarna. Vi är så glada över det förtroende som så många väljare har visat oss i den här valrörelsen. Och vi vet också att det återstår att räkna en del röster och att vi inte kommer ha något färdigt resultat förrän i mitten på veckan. Men jag tror att vi kan leva med det, för vi känner ändå att vinden är med oss. Och jag skulle vilja att vi alla välkomnar upp på scenen Moderaternas partiledare Ulf Kristersson. Väljarna sagt sitt. Och vi har ett preliminärt resultat först på onsdag. Men allra först, kära vänner, och från djupet av mitt hjärta, tack för alla enastående insatser i den här valrörelsen. Vi har gjort precis allt vi kan. Ni har gjort allt ni kan. Vi har gjort det med stolthet och med glädje. Vi har stått upp för våra värderingar och vår konkreta politik. Och jag vill särskilt rikta ett tack till dig som har röstat på Moderaterna med förhoppning om förändring. Moderaterna inte bara heter Samlingspartiet. Vi är Samlingspartiet. Och nu behöver Sverige precis det. Samling. Vi vet ännu inte hur det här valet kommer att sluta. Vi moderater, vi gick till val på att förändring inte bara är nödvändigt, utan att förändring faktiskt också är möjlig. Och att vi kan leda den förändringen. Jag vet att det finns en stor frustration i vårt land just nu. En rädsla för våldet. En oro över ekonomin. Vi har mycket stor osäkerhet i vår omvärld. Och den politiska polariseringen har blivit alldeles för stor, även i Sverige. I precis det läget så vill jag samla, inte splittra. Se till det som förenar, men också respektera genuina åsiktsskillnader. Skilja på sak och person. Få till stånd ett vuxet samtal i svensk politik. Imorgon så hoppas jag att just det jobbet kan påbörjas. Men jag vill be er om tålamod just nu. Det definitiva resultatet måste fastställas. Om vi då har de parlamentariska förutsättningarna så kommer jag samla min sida i politiken till samarbete. Jag kommer vara oerhört ödmjuk inför den uppgiften. Men jag står redo att göra allt jag kan för att skapa en ny, en stabil och en handlingskraftig regering för hela Sverige och för alla medborgare. Till sist, kära vänner, till sist
Magdalena Andersson och jag har nu utkämpat en intensiv valrörelse. Och ibland har det varit hårda tag. Ingen snack om saken. Men jag har mycket stor respekt även för mina politiska motståndare och inte minst för just Magdalena Andersson. Jag vill därför tacka henne för god match. Vi är ledare för varsitt parti och som ledare för varsitt parti är det helt naturligt att vi tycker olika. Men vi har också visat att vi kan hitta samsyn när det verkligen behövs. Och det sätter jag stort värde på. Den samsynen kommer vi behöva hitta tillbaka till i några riktigt viktiga frågor redan i höst. Sverige har en historisk NATO-ansökan att nu ro i land. Jag lovade den 16 maj på Rosenbad att fullt ut stötta den nuvarande regeringen när de påbörjade de viktiga förhandlingarna. Och jag hoppas nu kunna fortsätta det förtroendefulla samarbetet under ledning av en ny regering. Om bara några månader så inleds också det svenska EU-ordförandeskapet. Sverige kommer alltså vara i centrum för all europeisk politik i en helt avgörande tid för hela vår kontinent. Men, mina vänner, än en gång. Valresultatet är ännu inte klart. Jag tror vi har skäl att återkomma med lite fler detaljer de kommande dagarna. Så tack för ikväll. Och framförallt, tack för allt ert stöd under den här långa resan. Det är alla er här inne och många, många fler som jag tänker på varje gång när jag ständigt säger laget före jaget. Så bygger man ett parti, så vill jag också bygga ett land. Tack ska ni ha. Och där lämnade vi Ulf Kristersson och nu är klockan strax 1 på natten. Och vi har flera partiledare på väg in här i studion. Vi har miljöpartisterna, språkrören Märta Stenevi och Per Bolund. Och här vid bordet har vi ju redan Annie Lööf. Och vi har också Nooshi Dadgostar tror jag i kulisserna åtminstone. Det är hon inte riktigt... får komma hon också. Ja, som det ser ut välkomna nu. Välkomna hit. Ja, välkomna. Tack, tack så mycket. Tack. Och som ni ser, det är ju väldigt jämnt. Men just nu så är det fördel Ulf Kristerssons lag. Ja, vi har ju pratat med dig, Anne, tidigare här. Vad säger ni? Vad är er reaktion? Än så länge är ju ingenting klart och det rör sig pendlar fram och tillbaka mellan de här mandaten hela tiden. Så att vi får väl invänta onsdag när vi faktiskt har ett resultat innan vi säger för mycket om den saken. Vi har gjort en bra valrörelse. Vi är väldigt stolta över att ha gått framåt. Vi har ett starkt parti bakom oss i ryggen för det här. Men det är onekligen väldigt spännande inför onsdag hur resultatet ska bli. Ni har gått framåt, men om det blir så att... ni har gått framåt, men den andra sidan bildar regering. Hur ser ni på det då? Vad är det, liksom, vilken känsla väger tyngst då? Ja, men den frågan är ju alldeles för tidig att avgöra. Det säger ju inte bara vi, det säger ju även valmyndigheten. Att vi måste alla vänta till onsdag innan vi får ett resultat. Men det vi kan se och som vi är ju otroligt stolta över, det är ju att vi har ju gått rejält framåt. Vi är ju ett av de partierna som absolut har ökat mest om man ser till hur, särskilt hur vi låg i våras. Och det är ju också ett väldigt starkt mandat vi har fått att vara en kraft som är ett motstånd det, men valet är liksom över nu. Jag tänkte bara, vad är din känsla om det här skulle bli regeringsresultatet? Ja, det är ju alldeles för tidigt att säga. Såklart. Men det skulle bli det. Vad tänker ni då? Ja, men det är klart att det är ju en regering vi inte vill se. Det har ju inte varit någon hemlighet i det. Vi har ju velat se en rödgrön regering och har ju också liksom sökt mandat för det. Men som sagt, det rör sig väldigt mycket fram och tillbaka. Hoppet är inte ute. Annie Lööf, vad är din bild här? Om det blir ett mandat övervikt då för Ulf Kristersson, betyder det att det blir han som bildar regering och Centerpartiet kommer inte vara med i det här?
Ja, Centerpartiet kommer inte ingå i Jimmie Åkessons sida av politiken. Det tror jag har varit tydligt under väldigt lång tid. Däremot så hoppas jag nu, inte minst med det som Ulf Kristersson sa nu i sitt tal, när han sträckte ut handen till Magdalena Andersson i vissa viktiga frågor, att vi får ett brett samarbete i svensk politik. För vi ska ju bara nu under hösten ta Sverige in i NATO, ta över ordförandeskapet i EU, hantera en energikris, hantera klimatkrisen, säkerställa att vi fixar lågkonjunkturen som väntar runt hörnet. Och då kan man inte göra det som vi ser nu med ett mandats övervikt. Vi vet ju också av tradition att Sverigedemokraterna har många politiska vildar. Det räcker ju med att någon hoppar av och så har vi ett ganska kaosartad situation i riksdagen. Och då återkommer jag till det som många tycker att jag tjatar om, men som jag tror är helt nödvändigt framåt. Att S och M hittar varandra i bredare blocköverskridande samarbeten så att vi får en reformtakt som alla de frågor som jag tog upp tidigare behöver nu. Vi behöver mer av samarbete i svensk politik, för jag är väldigt oroad över att se att Sveriges näst största parti ser ut att bli Sverigedemokraterna och vad det får för inverkan på människor i det här landet. Men om hans sida har ett mandats övervikt eller kanske till och med fler, finns det någon realism i då att det istället skulle bli samling i mitten och att... är det realistiskt att tro? Nej, men det avgör ju Ulf Kristersson såklart. Han kommer ju förmodligen att söka stöd för en SD-stöd regering. Vi ser ju här nu att Jimmie Åkesson redan ikväll har varit ute och sagt att han kräver plats i en regering. Det kommer ju ske förhandlingar, men Ulf Kristersson ska veta att för Centerpartiets del så kommer vi inte att sitta i en regering eller samarbeta där SD ingår. Däremot så finns det ju stora möjligheter att forma den gamla alliansen som grund och ha ett brett blocköverskridande samarbete, för det tror jag vore det bästa för Sverige i det här läget där vi har väldigt många tuffa utmaningar. Vi har pratat om dem varje dag i valrörelsen nu. Ska vi få allt det gjort så kan man inte luta sig på ett parti som SD som är väldigt opolitligt. Utan... Så, bara så att jag förstår dig rätt här. Verkligen. Så du menar att när du talar om breda överenskommelser och så, då tänker du att de ska ske utan att Ulf Kristersson samarbetar med Sverigedemokraterna? Han kan inte ha den där, han kan inte ha samarbetet med Sverigedemokraterna, tänker jag, och sen göra upp rätt. Funkar inte det? Ja, han kommer säkert försöka göra det också, men det jag skulle vilja se som vore det bästa för Sverige, det är ju att vi hittar breda samarbetsfrågor, både regeringsfrågan och budgetfrågan, som går över blockgränsen. För att det här är på riktigt. Vi har ju alltså gängskjutningar, dödsskjutningar, klimatkris, energikris. Vi ska ta Sverige in i NATO. Vi har en lågkonjunktur som väntar. Titta nu här på sidan. Det pendlar hela tiden i mandat. Och ska vi vara en handlingskraftig regering på plats och ska vi ha en stabilitet de kommande åren, då kommer det kräva mycket av vuxna ansvarstagande politiker att samarbeta. Nooshi Dadgostar, välkommen hit. Du också. Alla det står en stol där mitten som vi kanske ska flytta på. Ska jag flytta på den? Ja, precis. Vi sitter inte på stolarna. Ja, ja, vi är mitt i ett... Vi måste få höra från dig också. Din reaktion på just nu så ser det ut som att Ulf Kristersson kommer kunna bilda en regering och att ni tillhör då förlorarsidan här. Ja, men det har ju verkligen svängt fram och tillbaka. Det såg helt annorlunda ut för ett par timmar sedan. Så jag vågar faktiskt inte uttala mig helt säkert nu, för det känns som att vi behöver nu invänta ett valresultat innan man kan veta säkert. Om det här blir valresultatet, vad tänker du då? Jag är ju inte nöjd då naturligtvis. Vi har ju jobbat och slitit hela valrörelsen för en vänsterseger och försökt ta upp de stora framtidsfrågorna om skolan, kommersialiseringen och vinstuttagen där, om vården, om att bekämpa arbetslösheten. Och det är ju sånt som högersidan inte är särskilt bra. Vad tror ni, fråga till er båda, vad tror ni att er oenighet kring hur ett eventuellt samarbete skulle se ut har betytt för att ni båda har gått tillbaka och att det inte ser ut att bli en... Vi får se hur det går, men att det inte ser ut som att ni får en majoritet. Vill du svara först? Ja, för Centerpartiets sida tror jag inte det har spelat in överhuvudtaget. Våra väljare vill ju se ett mittensamarbete. 30% av väljarna definierar sig varken som vänster eller höger, utan vi har ju ett genuint stöd för den linje som jag för fram i svensk politik kring mer av samarbete i den politiska mitten. Men det vi kan se av Centerpartiets tapp nu i de
det valsiffra som vi har, det är ju att vi framförallt har tappat till Magdalena Andersson. Det är rörliga mittenväljare, som jag sa här tidigare, som har valt att lägga sin röst på Sveriges första kvinna som statsminister. De har vi haft under mandatperioden när vi har samarbetat med Socialdemokraterna, men man har valt att stödja S. Det är väl min liksom första analys av läget. Sen kommer vi ha en eftervalsanalys som alla partier har som kommer gå på djupet på det här. Vad säger du om det här, Nooshi Dadgostar? För båda ni har sagt att ni vill ha Magdalena Andersson som statsminister. Men ni har inte kunnat bli överens om hur en sån regering ska se ut och vem som ska få vara med. Vilken roll har det spelat? Det har spelat någon roll. Utan det som har varit det stora problemet skulle jag säga är den här valrörelsen som har varit något helt annat än vad jag någonsin har... Ja, jag har varit med länge i politiken, jag har aldrig varit med om en sån här valrörelse som är så otroligt fokuserad på Sverigedemokraterna som parti. Förlåt. Som handlar om splittring mellan människor, som handlar om att skylla problemen på vissa grupper istället för att själv som politiker ta ansvar för de problem man har försatt människor i. Så att det här är ju, jag menar att det är en valrörelse som verkligen har färgat de här siffrorna väldigt mycket. Och vi försökte ju prata, vi har ju liksom fört in en annan dagordning som handlar om skolan, vården, omsorgen, arbetslöshetsbekämpningen. Och tyvärr har liksom inte de andra partierna varit där och då har vi inte fått upp de debatterna. Centerpartiet och Miljöpartiet har fokuserat en hel del på Sverigedemokraterna, eller? Och det tror inte jag har varit gynnsamt, utan jag tror ju att vi skulle haft en höger-vänster-debatt som tydliggjorde de ideologiska skillnaderna. Skulle vi debatterat mer då? Ja, men jag tror att det hade varit bra faktiskt. För då tydliggör man ju för väljarna vad politik handlar om och vad skillnaderna är. Och idag känns det som att det är inte så säkert folk vet exakt vad skillnaderna har varit här mellan de här två statsministerkandidaterna. Hur reagerar du på det, Per Bolle? Nej, men det är ju väldigt tydligt ändå att Miljöpartiet är ett av tre partier som går tydligt framåt i det här valet jämfört med förra valet. Och ännu tydligare om man bara ser ett halvår tillbaka. Och det är ju för att vi också har stått fast vid våra värderingar, hållit fast vid våra ideal när andra partier ofta har vacklat lite fram och tillbaka. Jag ska bara säga att ni går från 4,4 till 5,0. Ja, det är ju ett av våra bästa valresultat någonsin om man ser det så. Och det är ju också, eftersom vi var uträknade av många journalister också för bara några månader sedan, så klart att vi har gjort en otroligt stark valspurt och det är jag otroligt stolt över, hela mitt parti, vårt parti. Men det kanske finns en annan tendens som är rätt så intressant att titta på också. Det är att de tre partier som ju har legitimerat Sverigedemokraterna och velat och dessutom anammat deras politik och deras retorik backar. Mm. Både L, KD och M backar i det här valet. Så att den här taktiken att tro att man kan ta över Sverigedemokraternas politik, säga att de har haft rätt hela tiden och därmed vinna på det, verkar inte ha fungerat så bra för Moderaterna som nu ser ut att tappa andra platser i svensk politik. Det är väl kanske en del av den här analysen i så fall. Om det ser annorlunda ut på onsdag, om det är så att mandatfördelningen då är till Magdalena Anderssons fördel, hur ska ni få ihop det här då? Ja, vi har ju visat i praktisk handling att vi just är ett samarbetsparti. Vi har samarbetat både med Vänsterpartiet tidigare, med Centerpartiet den här mandatperioden. Vi är övertygade om att om vi tittar på vilka som är våra gemensamma nämnare, vi har gemensamma värderingar, så är det klart att det går att lösa. Men ni har inte visat i praktisk handling att ni kan samarbeta allihopa? Nej, det har allihopa. Vi inte. Och jag tror att även oavsett hur det landar på onsdag så kommer det vara väldigt jämnt mellan de här uppställda blocken som man vill ha i media. Och oavsett vilken sida då som får 176 mandat så är det ju bara med en röst övervikt. Och jag återkommer till det som jag har pratat om. Nu, att oavsett sida här så krävs det bredare samarbeten. Alltså det här är på riktigt. Vi har haft en valrörelse som har handlat om så många problem och utmaningar. Ska vi få det gjort? Ska vi ha en reformtakt som verkligen få klimatomställningen gjord, hantera gängkriminaliteten och hantera allt det som ligger här nu under hösten, ja, då måste vi samarbeta bredare. Då räcker det inte med Team Ulf eller Team Magda, utan då måste man hitta bredare blocköverskridande samarbeten. Och vem ser du då som statsminister i sånt läge? Ja, men jag har ju sagt att eftersom Ulf Kristersson har stängt dörren till Centerpartiet och fördjupat sitt samarbete med SD, så ser ju jag Magdalena Andersson som en naturlig statsministerkandidat. Och vi har ju också hört henne under valrörelsen sträcka ut handen till Ulf vad gäller budgetfrågan, energifrågan till exempel. Jag tror verkligen på att man ska ha det här bredare samarbetet med så många partier som möjligt. Vi får se hur det går. Vi ska lämna över nu till Fouad med fler siffror. Vi får se hur det går. Det är nog så att vi får vänta till på onsdag möjligen med ett slutgiltigt valresultat. Stort tack allihopa för att ni kom hit, Fouad.
Ja, det verkar kanske inte bättre än att vi får vänta till på onsdag. Men jag tänkte ändå att man kunde roa sig lite grann med att titta lite grann på det som Annie Lööf pratar om. Nämligen andra typer av konstellationer än de två lag vi har pratat om så mycket ikväll. Och det sätter fingret på hur tajt det här är, racet är. Det har ju diskuterats ibland att, ska vi se om jag lyckas dra Moderaterna eller, nu lyckas jag inte dra något parti, det var ju olyckligt. Vi testar att starta om detta här. Ska vi se om jag lyckas då. Då kan jag dra partier igen. Gud vad skönt. Det hade varit jobbigt att stå här och inte kunna göra det. Moderaterna och Socialdemokraterna vill jag testa. Och då ser det ut så här just nu. Att skulle Moderaterna och Socialdemokraterna få för sig att samarbeta på något vis. Så betyder det att de faktiskt skulle ha en majoritetsregering. Men det här är inte bara en fråga om regering. Utan det här är också en bild som visar hur lätt det är för olika partier att stoppa olika förslag, olika budgetar, alltså ett tecken på hur lite kaotiskt det kan bli även framöver. För att om Ulf Kristersson får ihop sitt alternativ här till höger och partierna till höger, säg Liberalerna, Kristdemokraterna och Sverigedemokraterna vill gå fram med ett förslag som de gillar och kanske tycker till och med Centern och Vänstern och Miljöpartiet också att det är ett fantastiskt förslag. Ja, men då räcker det med att Socialdemokraterna tycker att det är ett dåligt förslag och att Moderaterna inte heller gillar det. Så är det kört för det förslaget. Så att det är tajt, väldigt tajt i det här valet. Men det går faktiskt att ändras fortfarande. Valresultatet kan fortfarande ändras. Jag tänkte att vi skulle titta lite grann på hur det ser ut. Titta här. 6155 distrikt av 6500. Då ska man komma ihåg att i varje kommun så finns det så kallade uppsamlingsdistrikt där alla de här poströsterna hamnar. De räknas inte förrän på söndag. Så att idag så återstår det kanske ett hundratal distrikt att räkna. Några av dem finns i Stockholm fortfarande. Vi har varit här förr, men vi går tillbaka hit för det finns många väljare i Stockholm. Än så länge 543 av 598 distrikt räknade. Ni ser, det finns lite gråa fläckar här och det är ett antal tusen väljare kvar. Och det kan naturligtvis påverka resultatet. I tiondelar kan partier gå upp eller gå ner. Sådär. Men det är väldigt svårt i det här läget att vända på skutan så som den ser ut. Alltså, det finns ett överläge här för Ulf Kristersson och det är inte många mandat det handlar om. Men det är ganska många röster om man tittar på hur många röster som finns kvar. Jag fick också en fråga från i sociala medier. Det var någon som undrade, ja men de här rösterna på onsdag då, kommer de förändra något? Kan de omkullkasta allt det här? Borde jag stänga av tvn och titta på onsdag istället? Nej, tycker jag inte. Men frågan är, hur blir det på onsdag? Ja, våra valforskare från Göteborg, de har tittat på det här. De kollade på förra valresultatet bara på onsdagsrösterna och funderade på, okej, om blockkonstellationen ser ut som de två lagen gör idag, det vill säga Magdalena Anderssons lag med V, C och MP i ena hörnan och så Ulf Kristerssons lag med Sverigedemokraterna, Liberalerna och Kristdemokraterna i andra hörnan. Om man tittar på hur onsdagsrösterna föll till de respektive blocken, då blev det en övervikt av dem som föll till Magdalena Anderssons lag. Men övervikten var väldigt lite. Det var 4000 röster som Magdalena Anderssons lag så att säga vann på de onsdagsrösterna. Vi får se hur det där diffen ser ut det här året, men man ska nog inte förvänta sig några stora omvälvande resultat när onsdagsrösterna kommer in. Ja, vi började den här sändningen för 7 timmar sedan. Då var vår reporter Kristoffer Wendig på Medborgarplatsen i Stockholm och talade med väljare. Sedan har vi sett dig åka bil med partisekreterare. Och nu står du där i mörkret, 1:15 på natten utanför riksdagshuset. Hur vill du sammanfatta den här kvällen? Ja, Camilla, vad tänker man när man står framför huset som det faktiskt har handlat om under hela kvällen? De här 349 stolarna in i riksdagshuset. Jag tänker i alla fall att vi kanske inte kommer så mycket längre här ikväll utan man får vänta på de rösterna som finns kvar och räkna dem.
Jag hör i bakgrunden att det är något dunka-dunka någonstans. Och jag gissar kanske är det Socialdemokraternas fest på andra sidan Riddarfjärden i Stockholm Waterfront där vi var med Tobias Baudin. Och vände mig om åt det här huset här, hyresgästen som bor här i Sagerska huset, eller Sagerska palatset som det heter, kom precis hem här för 3-4 minuter sedan. Magdalena Andersson, hennes festkväll var över och ja, man får bara utifrån de siffrorna vi vet ikväll, i natt, nu 1:15, ja, dra slutsatsen att det kanske är så att efter 9 månader i det här huset kanske hon börjar fundera på att flytta ut med de här nya mandatsiffrorna och att kanske nästa hyresgäst heter Ulf Kristersson. Det vet vi inte den här kvällen, den här natten, kanske inte imorgon heller. Men kanske längre fram, om några dagar eller några veckor. Så är det. Tack Kristoffer. Och en sån här kväll väcker ju väldigt många frågor får man lov att säga. Några av dem kommer in till dig, eller hur Diana? Ja, precis. Och vi ska försöka bolla upp ett par av dem. Ja, jag hoppas att Henrik kanske kan hjälpa oss med detta. Ja. Var har vi Henrik? Henrik har vi där borta. Ja. Ja. Ja, för det inkommer en del frågor liksom på samma teman här. Till exempel har vi fått en fråga från Marcus som undrar hur mycket brukar valresultatet förändras av de röster som kommer in fram till onsdag? Det är ju verkligen det är ju en väldigt fråga. Intressant. Kom Henrik, ja. Henrik, hjälp oss. Hur mycket brukar valresultatet förändras? Av de här senare om man rösterna? Går 14 val tillbaka så har det vid 7 tillfällen har det varit ingen förändring alls i mandatfördelningen mellan valnatt och onsdagsröstning. Okay. I 5 gånger har det varit ett mandat som har bytt ägare mellan partierna. Sen har vi haft två tillfällen där vi har haft tre mandat respektive 4 mandat som har bytt ägare. Och förra gången var det faktiskt 3 mandat det var som bytte ägare. Då låter det som att de ändå har något att hoppas på den där rödgröna sidan, eller? Ja, men det är möjligt att vi kommer se mandat skifta mellan partierna, men väldigt svårt att greppa om det kommer ske några mandatförändringar som påverkar blockbalansen. Mm. Ja. Och sen har vi även en hel del frågor som formuleras på olika sätt. Men kan Jimmy Åkesson bli statsminister? Varför har man Kristersson som kandidat för högern? Om nu SD är större, borde inte då deras ledare heta Jimmy Åkesson? Mm. Den skickar vi över till er där borta vid bordet. Ja, vad säger du om det? Och Elisabeth. Elisabeth. Varför kan inte Jimmy Åkesson bli statsminister? Därför att han inte skulle släppas fram som statsminister av övriga partier. Alltså Moderaterna, även Moderaterna och Kristdemokraterna skulle ju rösta rött för Jimmy Åkesson som statsminister. Och man behöver ju alltså släppas fram av en majoritet för att bli statsminister. Det där vet ju Jimmy Åkesson. Men det är klart att de som har röstat på Sverigedemokraterna och ser nu att Sverigedemokraterna är större än Moderaterna, ja, de förväntar sig ju förstås att det är Jimmy Åkesson som blir statsminister. Mm. Och det är ju något som ändå är säkert nu med det här resultatet att Sverigedemokraterna blir Sveriges näst största parti. Och om vi ska upprepa det, vad kommer det betyda nu för riksdagsarbetet? Det förändrar ju i grunden maktbalansen inom den konstellationen vi ser till höger i svensk politik där Moderaterna efter decennier, ända sedan 1979, har de varit det största partiet till höger i svensk politik. Den positionen tappar man nu. Det kommer naturligtvis att göra det enklare för Jimmy Åkesson att driva politiska krav i den konstellationen. Det kommer göra det svårare för Ulf Kristersson att hålla ihop den. För inte minst Liberalerna kommer att ha svårt för många av dem krav som Sverigedemokraterna ställer och också det faktum att det nu inte egentligen kanske är Ulf Kristersson som håller i taktpinnen där utan Jimmy Åkesson. Så att det kommer att få långtgående konsekvenser kommer att göra det svårare att få till en regering. Jag bara tänker Elisabeth, det här har ju ändå varit, det har varit på gång i en massa opinionsmätningar och många kanske hade trott det, men det var ju lite så här förra gången också att Sverigedemokraterna först såg ut att vara större än Moderaterna och sen så hämtade Moderaterna. Nu blir det här så. Nu tar man över andra platsen. Jag vet inte om vi har talat tillräckligt om det. Det har vi möjligen. Men hur stor är den förändringen? Jag menar, är det
Det är en slags liten jordbävning där på högersidan, eller? Ja, men det får man väl verkligen säga att det är. Alltså, skillnaden i det här valet är ju också att Sverigedemokraterna ingår i ett alternativ. De är inte ett tredje block. Så att det var ju en X-faktor hur Moderaternas möjliga upphämtning skulle påverkas av det faktumet att de är en del av ett samarbete. Förra gången var det ju så att Moderaterna menade att man i opinionsmätningar säger att man vill rösta på Sverigedemokraterna. Det var att skicka en signal till övriga partier, men att väljarna till sist ändå landade hos Moderaterna. Nu ser det inte ut så riktigt. Det är ju det Moderaterna har hoppats på de här sista veckorna. Men, ja. Nu får ni fundera på hur ni ska sammanfatta den här valnatten. Och så går vi över till Fouad, för du har lite mer att berätta om lokala val. Ja, äntligen. Resultaten rullar ju äntligen in för lokala valen och regionala valen. Jag tänkte att vi skulle titta på hur det går för det partiet Nyans vi pratat om i Malmö. Här är nu 206 av 212 distrikt räknade i kommunalvalet. Och titta här. Partiet Nyans, 2,9%. Vad betyder det då? Jo, att de ligger precis just nu under spärren. Här lokalt i Malmö så är spärren på 3%. Så att de behöver bara upp en ynka liten tiondels procentenhet så är de inne och får ett mandat sannolikt i fullmäktige. Jag ska också säga att i Malmö så är Malmö uppdelat i två olika kommunvalkretsar. Så det kan också vara så att partiet Nyans faktiskt är starka nog i den ena av valkretsarna. Det vet jag faktiskt inte hur det ligger till med. Men de kan alltså komma in, ligger på gränsen där. En annan plats där vi har sett ett lokalt parti nu var på väg in, det är Linköping. Det lokala partiet Linköpingslistan ser ut att få hela 9,2% av rösterna. Stor succé för dem naturligtvis. Jag har sett lite glädjescener därifrån. Det är de glada över där. Och sen så undrar jag också hur det ser ut här nere i Karlshamn. Ska vi se. Här undrar jag om det är så att det är Medborgerlig Samling som ser ut att ta sig in i Karlshamn. Jag är lite osäker på hur spärren ser ut där, om den är på 3% eller någon annanstans. Men kanske är det så att Medborgerlig Samling tar sig in i Karlshamn. Ja, nu är klockan 20 minuter över ett. Vi ska försöka samla upp det här. Och Sören och Henrik, ni har kommit fram här också. Det finns ju jättemycket spännande material från vallokalsundersökningen fortfarande. Vad är det ni vill framförallt peka på? Ja, vi har ju inte hunnit prata så mycket om analyser av valresultatet, för det har varit så spännande och långdragen rösträkning. Så ja. Men det finns ju lite resultat att visa, till exempel vilka frågor som väljarna tyckte var viktigast när de gick och röstade idag. Mm. Ja. Vi har någon sån skylt, va? Vilka frågor var viktigast när du gick och röstade idag? Det här, det nu fick den. Vi istället vilket parti har bäst politik när det gäller olika frågor. Ja, vi börjar med den här. Vad är det som är mest spännande här? Är någonting som skiljer sig från tidigare val? Ja, det är väl lag och ordning som då uppfattas, där uppfattas Sverigedemokraterna vara det bästa partiet. Det är 28% av väljarna som säger att Sverigedemokraterna är, har den bästa politiken på det området. Så ni ser för vart och ett av områdena ser ni så att säga vinnaren, den som har sakägarskapet på respektive fråga. Och där tar ju Socialdemokraterna hem sysselsättning och svensk ekonomi. Och försvarsfråga. Medan Moderaterna tar skatterna och plånboksfrågorna, din egen ekonomi. Miljöpartiet tar miljön och sen är det Sverigedemokraterna som tar lag och ordning, flyktingar, invandring. Kanske inte så överraskande detta, eller? Det har ju sett ut så i andra mätningar också, alltså det här med att Sverigedemokraterna har tagit över sakfrågeägarskapet i lag och ordning. Och det tror jag är en viktig förklaring till att vi har det här styrkeförhållandet mellan Moderaterna och Sverigedemokraterna, att Sverigedemokraterna är större. Det är en förklaring till att Sverigedemokraterna har gått om Moderaterna? Alltså. Ja, det skulle jag säga. Absolut. Och också att Sverigedemokraterna har gjort den här tydliga kopplingen mellan invandring och brottslighet som också ser ut att ha gynnat dem. Vi har varit med om en unik natt. Sverigedemokraterna
i Nordeuropa, de senaste valen nu, är det enda som går fram i Nordeuropa. I alla andra länder i Nordeuropa har motsvarande högernationalistiska partier gått tillbaka. I Sydeuropa däremot så går högernationalistiska partier framåt. Men i Nordeuropa så Sverigedemokraterna har gjort något unikt genom att gå fram och säga att jag tror att jag vet varför. Jaså. Oj. De tre svenska klassiska partierna har ju varsitt styrkebälte. Socialdemokraterna bland arbetare. Där är det nu oavgjort mellan SD och S i stödet bland arbetare. Moderaterna har haft sin styrka bland företagare. Där är det nu oavgjort i styrkan för bland företagare bland SD och M. Centern har varit starkast bland jordbrukare. Nu är Sverigedemokraterna i den lilla undersökningen vi har starkare bland jordbrukare än vad Centern är. Så de tre klassiska svenska partierna med sina tre stöttepelare socialt och politiskt har utmanats och Sverigedemokraterna har lyckats på alla tre fronter. Det är rätt typiskt internationellt för populistiska partier att vara framgångsrika brett på detta sätt. Men aldrig så unikt som jag har sett någonsin i Europa som Sverigedemokraterna har gjort idag. Mm. Och de har som parti gått fram i vartenda val sedan 1988. Jag tror inte det finns i någonstans vi känner till i demokrati och i valhistoria ett parti som har varit så framgångsrikt. Så vi har varit med om en oerhört unik natt ikväll. Hur ska man förklara den här långa trenden eller långa framgångssagan då, som Sverigedemokraterna är? De har varit duktiga på att bygga organisation. De har haft en partiledare som idag slog rekord i att vara draglok. Det gamla rekordet tangerade han ju med Fredrik Reinfeldt. Men idag fick han ju 48, som ni visade nyligen. Han är viktigare för sitt parti. Han är den viktigaste vi har mätt i valen någonsin som personlig draglok. Det är en viktig faktor. De har byggt en organisation som är väldigt effektiv. Dessutom så har de ju haft sakfrågor och en profil politiskt som de andra partierna har missat i 20-30 år. Både flyktingfrågan och lagordning som de nu har kasserat in på. Där har du ett antal förklaringar. Mm. Men viktigare tror jag är det här med de sociala pelarna i svensk politik där de har erövrat framgångsrikt och konkurrerar med de tre ledande gamla svenska partierna. Mm. Vad tänker du, Mats Knutsson, när du hör Sören här? Jo, men det är ju helt rätt. Och, Sverigedemokraterna, när man kom in i riksdagen så mötte de ju en helt annan verklighet än till exempel Miljöpartiet när Miljöpartiet kom in. När Miljöpartiet kom in, då var de andra partierna oerhört noga med att man skulle matcha Miljöpartiet med en egen man ville alltså triangulera med Miljöpartiet för att partiet skulle förlora sin fördel. Medan med Sverigedemokraterna så har ju de andra partierna under lång tid valt att istället gå i konflikt med partiet. Och partiet har i princip varit ensamt på sin planhalva. Men nu har de andra partierna sent om sidor då anpassat sin politik för att matcha Sverigedemokraterna. Men vi vet ju från andra länder att det är svårt att locka tillbaka de där väljarna. Och istället så har ju läckagen från, inte minst Moderaterna, fortsatt. Mm. Ska vi hinna med viktigaste frågan i det här valet också? Jag tror vi har en sån skylt. Det vore väl spännande att se. Jag talade tidigare om att det har varit sjukvården under hela valrörelsen. Och det är det även när väljarna säger sitt i den här vallokalsundersökningen. Sjukvården är alltså viktigaste frågan. Skola och utbildning ser ut att vara nummer två. Möjligen hade man trott att lagordning som har talats om så mycket skulle ligga där. Men den kommer först på tredje plats. Ja, precis. Det här är ju svenska folkets, vad de själva säger var de viktiga frågorna när de gick och röstade idag. Och det blir väl framförallt intressant när man ser skillnaderna, könsskillnaderna på den här. För att det är helt andra frågor, tre i topp bland män och bland kvinnor. Bland män är det lag och ordning i topp, följt av energi och kärnkraft, följt av sjukvård. Men hos kvinnorna ser det helt annorlunda ut. Sjukvården är topp förstås då, det är direkt. Och sen skola, utbildning och jämställdhet. Mm. Och hos kvinnor hamnar lag och ordning betydligt längre ner, på sjätte plats. Och energi och kärnkraft först på tionde plats. Så det förklarar också en del av de stora könsskillnader som vi har sett ikväll i partival. Det är dags att summera upp det här. Du får komma till oss här också. Och, Elisa... Får inte leka med skärmen längre. Kom nu, jag står ju här och kollar.
Men så tänkte jag, Elisabeth, då har vi stått här i mer än 7 timmar. Ja, vad känner du nu? Hur vill du sätta punkt för det här? Ja, men det blev ju så spännande som vi trodde att det skulle bli. Och också att det har hänt så mycket och skiftat så mycket under kvällen. Så att det har varit en rysare. Och sen också detta att vi inte har ett färdigt resultat. Så vi kommer få undra några dagar till innan vi kan... Ja, jag tänkte just på det, för att du har stått där med dina siffror hela kvällen nu i 7 timmar och möjligen lite längre än så. Var står vi nu? Vi är inte klara. Nej, morgonstudion börjar snart här i SVT och då får vi fortsätta se de röster som kommer in och vi väntar på onsdagen. Så är det. Vi har haft lite rapporter ju om att det har varit lite sent räknande av röster så där, i Uppsala och så vidare. Men jag är också lite glad. Det har inte kommit några antydningar om valfusk eller oegentligheter på det sätt som man har sett i en del andra länder. Och det får man väl ta som ett gott tecken, även om det har dragit ut lite på rösträkningen i Sverige. Mm. Det har varit en lång valdagsfärd mot natt, får man väl ändå säga. Det har varit lite lägre valdeltagande än vad ni kanske hade räknat med. För 4 år sedan var det 87%, nu kanske det landar någonstans på 83-84, ja, någonting sånt. Men det är dags att stänga butiken nu. Fouad, du ska upp och jobba igen bara om några timmar. Är det så? Mm. Och vi fortsätter förstås att bevaka det här och fortsätta att bevaka den rösträkning som fortfarande kommer att pågå under när veckan har redan börjat. Det är redan måndag nu. Ja, vi kan ju tipsa om extra insatt agenda imorgon kväll. Ja, det blir först spännande. Morgonstudion och sen agenda. Ja, och ja... Det är väl bara dags för oss att tacka för oss då. Verkligen stort tack, och vi gör det med bilder från den här långa, otroligt spännande, roliga och känslofyllda kvällen. Ja, och vi hade kanske tänkt så här, vinnare och förlorare, men vi vet väl inte riktigt om vi kan säga det. Nej, tror jag inte. Vi avvaktar med just det, och så stort tack för att ni har tittat. Tack så mycket. Hallå, polis! Var ni...